Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Hi, I'm Ace Frehley. I'm real happy with the way the album turned out. I think it's probably the best effort I've done so far. I'm back. I'm healthy. I'm drug-free. Why am I laughing? It was John Regan's idea to do You. You know, I have to tell the truth. It wasn't my idea. John said, you know, this would be a great song to do a remake. And I said, hey, John, I don't think I can sing this fucking song because there's just too many words. And after we recorded the basic track, you know, I tried singing it in the studio and I was having a lot of trouble. And eventually, I listened to it in the car over and over again, you know, going to the studio, going home. And actually, it's probably one of the better vocals I've ever done in my life. I kind of dig my life. I think I've had a very interesting life. And I know there's a guardian angel up there taking care of me because I do have 9 lives. I've used up about 7, so I'm good for about 2 more. So that's why I've slowed down a lot in the past few years. So you got 2 lives and 3 brain cells. You know, yeah, 2 lives and 3 brain cells left, man. I'm doing okay. The song Trouble Walking, what does that exactly refer to? Well, if you listen to the lyrics, it's I'm trouble walking, I'm every mother's nightmare. So it's kind of like, yeah, I'm a bad guy. But everybody kids me that, you know, Ace, you have trouble walking. That's the whole secret about rock and roll, is to make it fun, not work. Towards the end of the Kiss days, it became work. It wasn't fun anymore. That's why that's when I knew I had to leave. Do you want my love? Come on! Well, I think you know what I'm trying to say, woman. That is, I'd like to save you for a rainy day. There's a guy right now working on a flamethrowing guitar for me, but I told him we're probably going to have trouble with fire marshals in the halls, so we're trying to maybe redesign that. How far of a flame are we looking at? Well, he was talking about 30 feet, and I said, you know, we may have get a little resistance here from promoters and fire marshals. Come on and tell me! Do you want my love? Do you want my love? No, I'm not on any ego trip. I feel very uncomfortable when people start shaking around me. No, it's really unnerving. So I try to make people feel at ease by, you know, acting like I'm just like another jerk, which I really am. But for some reason, people think I'm God. I don't know why. Nu är vi tillbaka och det är ett nytt år. Det är 2025 och alla fylleånger och alltihopa är borta och julskinkan har dansat ut. Och då sätter vi igång med Trouble Walking. Ja, men det har man ju efter en lång jul. Då har man ju lite svårt att gå. Du menar att
Är det tomt i plånboken? Är det du tänker? Nej, men det kan vara... Ja, men då kan det vara så att det haltar på ena sidan när man går. Men jag tror snarare att det kan ju också bero på att det har varit väldigt halt ute. Det har ju varit ett väder som... Ja. Det märker man. Man får steppa fram. Stepp. Och Har se... ni fått snö där nere? Nej, men is. Är det samma Is. sak? Okej, ja, det är värre. Ja, det är värre. Fruset slask. Ja. Men vi ska inte prata om det. Vi ska prata om Ace Frehleys... Nyårslöften. Nej, Ace Frehleys återkomst. Vi ska inte prata om nyårslöften då? Nej, Ace Frehleys återkomst. Okay. Ja. Där han kommer tillbaka efter... Vi tyckte hans första efter Kiss var ju bra. Sen hade vi lite svårt för den här poppiga Ace med blondiner och allt möjligt som var med i bandet. Och manliga blondiner, Todd Howard. Och nu kommer vi tillbaka till Trouble Walking här då. Ace har tagit tag i alltihopa och tagit in de här ruffiga, så att nu har vi en Richie Scarlett som är med istället, som är absolut ingen blondin och låter absolut ingen falsettsång. Istället är det rökigt, whisky, lite annat konstigt som har flytit under den näsan också, om man säger så. Så att det är på ett helt annat sätt att nu kommer vi tillbaks till rock'n'rollen. Got the eyes of an angel and that smile upon your face, shining colors of the rainbow with your butterfly grace. But the chill of the evening is blowing colder towards my bed. Hooked up with Ace Frehley. Yes. You're one of his new guitar players. How did all that happen? Well, I was originally with Ace. When he first left Kiss, I was in his original band. I did the first tour that he did. Now, is this band he has now, is this the Comet as well, or is this totally different, totally new band? It's a totally new band, except for the bass player, John Regan, who's been with Ace since the very beginning. I originally was in the original Frehley's Comet in '86, and then we parted ways, and now I'm back with him. So. And we just completed a kick. You could say ass. Kick ass. A definite kick-ass album entitled Trouble Walking, which was a definite high point of my career so far, working with the legendary Eddie Kramer, who produced Jimi Hendrix and engineered Led Zeppelin and Kiss. So that was a thrill working with Eddie, and then of course we had the boys from Skid Row came down, did backup vocals, and working again with Anton Fig, who to me is one of the best drummers in the business. Letterman's drummer. Sound Letterman, right? Yeah, fantastic. So to work with this caliber of people, for me, that was an extra thrill. And the critics seem to like the record. Not that I care whether they like it or not. It's the kids that gotta like it. We were getting a real good buzz back from the streets on the record, and it's happening. It's definitely the best record he's ever done, I'd have to say. He said that himself, yeah, at the East Coast Music Mall when he was... well, it's back. He went back to what he does best, which is just, real good hard rock, crunch rock and roll. And kind of threw out a lot of the keyboard and ballads and background singers and stuff, which, that's not Ace. And that's... Ooh. Ja, så att ni har väl pluggat på skivan? Den här. Ja, det är klart. Det gör vi ju alltid. Vi är väldigt man är väl förberedd in i minsta detalj. Ja. Det finns ingen nördighet som är för djupt ner. Och det finns ingen bredhet som är för smal. Eller hur var det nu? Nej. Men den här skivan... Det låter alltid lite så här porrigt när Bernt pratar. Jag tyckte det är så roligt. Porrigt? Ja. Det är brett och det är hård och det är långt. Han har ett brett spektrum. Ja, ett brett spektrum. Ja. Men den här skivan när den kom, det var ju 89. Slutet av oktober 89. Och då har vi ju enligt vår vän Roger haft rykten här att han var aktuell för återföreningar och alltihopa. Och det var det ena och det andra. Men det vart ju ingenting av det där. Nej. Det får man väl lyssna på hans podd när han har ett utlägg och sin teori där om... Ja, men det man kunde se var ju att man började titta lite bakåt redan på Hot in the Shade på turnén där, att man hade i set liksom tagit tillbaka de gamla låtarna igen. Och sen var man ju spela med Ace
både Paul och Gene var ju besökt honom där på Limelight, tror jag den heter, en klubb där, och då frågar de säkert en del frågor. Och sen också på Rise to It-videon så använder man ju smink, så man ville liksom testa vattnen lite. Men intresset fanns inte riktigt där. Man var tvungen att vänta ett par år. Jag tror intresset bubblar bland oss i alla fall, men jag tror inte att Ace var riktigt beredd på det. Han tyckte att han hade gjort en bra platta och allt det här, och han ville visa, och Ace har ju alltid varit så att han ska alltid visa att han kan klara av att stå på egna ben. Lite ego där. Nej, det här, jag vet hur jag gör det här. Och det fixar sig, fast det inte gjorde det egentligen. Det såg väl rätt så illa ut efter den här plattan, om man säger så. Och så att de kom tillbaka. Men den här skivan då är gjord då 89, och det är ju hårrockens sista andetag vi börjar komma till, och det här är inget hårmetallskiva i alla fall. Sa du att det var hårrock eller hårdrock, eller var det hårrock? Okej, det var det så här. Kommer du inte ihåg det här? Jo. Titta på han David Coverdale, Whitesnake. Skivförsäljningen ökar, och då ökar frisyren så här. Ja. Och den blir enorm, och de har så mycket sån här spray i håret. Ja. Han skulle inte kunna göra som Gene Simmons, blåsa eld, för då försvinner alltihopa. Men du menar alltså att det här är hårrock? Nej, jag tycker den här skivan bryter mot det där, för att de var ju mer, hur ska man säga så att det låter bra, mer förföriska skivor för att få kvinnor i sängen. Oj! Ett annat ord istället för att kalla det, som jag brukar säga, musrock. Där skivorna inte säger ett jävla skvatt. Du har alla de här banden, Winger och så här konstiga band som kommer, som gör så värdelösa skivor som inte har med hårdrock att göra överhuvudtaget. Det är bara för att få tjejerna i sängen, tycker jag. Jag missade någonting. Men ja, okej. Ja, du har ju alla dessa skivor i din samling, Bernt. Du älskar ju den här perioden. Vi har ju då tillbaka här. Vi gjorde ju av med han, vad hette han? Todd Howard. Var det så han hette? Han har vi kastat. Han fick inte vara med. Han hade ju förstört, tyckte Ace, den förra skivan. So what happened? Why did you end up being out of the band? I mean, why didn't you get the chance to work on the third one? Well, there's been a lot of print, a lot of rumors, a lot of interviews about it. And the honest truth is, after Second Sighting and we were on tour with Iron Maiden and we ran out of money, touring money, finances, we all flew home. The label decided that for the next record they were committed to doing, they wanted to have Ace sing and write everything. Well, that left me with nothing to do or no money to earn. Sure. Because when you're not touring, you're earning either publishing, writers or performance royalties. And if I'm not going to write or sing on anything, if I'm not going to write, I'm not earning anything. It wasn't my record deal, it was Ace's record deal. And if I'm not going to sing, it really doesn't showcase anything for me except for, a hand slap and a face slap, and I'm back in the background again. And I had pretty much had enough of that with all the other bands I've been with. Not that I was ungrateful for, 707, Nugent and Cheap Trick, but it was just, taking a step backwards, like, I just don't want to do this. So I called up Ace. I said, Ace, I've got to bow out. I can't do this, be just a guest, image on the next record without contributing. And he told me, so, well, I really wish you wouldn't leave. And I said, well, I really don't want to go. I feel like I have no other choice. I figured I had to take another gamble, go out on my own, see if I could get a solo deal, of which I eventually did get. But then grunge came in and kicked everybody's ass. Det var väl lite taskigt att säga. Han var ju själv med där, och då kan man ju inte säga att det är någon annans fel. Det tycker jag är lite dåligt, för att han har själv varit med och styrt skutan och sen sitta och skylla på någonting. Istället för att vara ärlig och säga, jag var inte så engagerad. Ja. Det tycker jag Ace skulle själv ha sagt. Jag var inte engagerad på andra Phillies Comet-skivan. Det skulle varit ärliga. Men han har ju kvar John Reagan. Och han har kvar Anton Fig. Och sen han ropar på Eddie Kramer. Kom här nu. Och så kom Eddie Kramer. Så att Eddie Kramer, Ace Frehley och John Reagan har ju producerat den skivan. Jag vet inte riktigt vad Ace Frehley har gjort där, utan att komma med ett flabb. Han har sånt där. Ja, eller jag vet inte riktigt vad han har gjort. Och sen har han ju haft massvis med stjärnstatus här på den här skivan.
Det har ju varit någon Sandy Slavin på trummor. Peter Criss. Inte på trummor. Nej, men Hide Your Heart han varit och sjungit backtrack på Trouble Walking, Too Young To Die och Back To School. Det är riktigt. Sebastian Bach, Dave Sabo, Rachel, hela Skid Row var där verkar det som. Så att det är många som varit där och sjungit och lallat på vissa låtar och tyckt. Och jag kan ju tänka mig att Sebastian Bach hade väl rena julafton där tillsammans med Peter Criss och Ace Frehley. Han var säkert som vi skulle ha blivit så här fanboys. Vad har ni för utgåvor av den här som ni har kunnat lyssna på? Jag är lite nyfiken på det. Jag har den där CD-skivan som Daniel har. Den första som kom. Den har jag köpt. Nej, varför jag frågar, det är för att det är som med så himla mycket annat. Låtar och plattor som man kommer ihåg från 80-talet. Man tyckte allting lät bra då. Det som förvånar mig här är att den här kom ut 89. Den här ska alltså vara mastrad för CD och inte för vinyl. Den låter okej på vinyl och den låter okej på CD. Sen gav man sig på att man remasterade den här 2013 och då tänkte jag, men vad fan nu då? Nej. Och sen så kom det ut en grej, man gav ut den som ett dubbelalbum för 5 år sedan nu i samband med Record Store Day. Då man tänkte det att om vi lägger den på 4 sidor, det är ju samma låtar fortfarande. Men nu då? Nej, det låter fortfarande skit om det. Förlåt, mindre bra. Så att, och då blir jag så här nyfiken om någon av er liksom har känt den här bara alltså att plattan liksom slår den i magen och verkligen tar sig in i kroppen och in i själen och liksom stannar kvar där länge. Har ni känt så, någon av er? För bara fråga, är det hiffie-nörden som pratar eller den hårdrockare du är, känslan i musiken? Vilken gestalt är det vi har här nu? Det undrar jag. Ni fick alla på en gång nu. Ja, hårdrocken var på slutet där med ljudeffekterna, men innan var det ju hiffie-nörden med runda glasögon som sitter där och tycker att det ska vara C och det ska vara B-sladd och A-sladd och allt möjligt och sånt. Ja. Nej, jag bara tänkte... Jag har inte tänkt på det. Att det låter Ace tycker jag bara. Ja. Sen, de utav er som nu har ett Tidal-konto, hej Messiah bland annat och alla andra, ni hittar inte den här plattan på Tidal om ni inte är lite listiga och istället ger på en box. Den här boxen finns bara virtuellt tydligen och då heter den Ace Frehley and Frehley's Comets The Atlantic Years. Den där. Jaha, då finns den här med där. Ja. Okej. Ser man. Men på Spotify så ligger den ju som en vanlig... Ja, då ligger den i Ace kartotek där och sånt här. Så att det... Och köpte ni den här skivan när den kom? Jag gjorde i alla fall. Daniel? Ja, det var nog några år senare. Det gick ju lite under radarn. Det var ju lite så. Det var ju ingen stor bombastisk lansering av den här skivan. Men jag tror jag upptäckte den kanske i samband någonstans där vi Revenge såg den i någon back och köpte den. Ja, men det är väl... Jag tror inte jag köpte den på release eller något sånt där. Men den har köpts runt omkring den tiden i alla fall. Jag har inte köpt den på release heller. Nej. Det kan jag säga för kissintresse. Ja, ni vet. Jo, så den här har jag mer eller mindre en Ace Frehley-skiva. Wow. Ja, det. Vad tycker ni om omslaget då? Är den häftig? Ja, alltså det påminner ju. Han har ju försökt hålla det enkelt. Jag försöker tänka tillbaka. Var det populärt med svartvitt? För det är ju ganska svartvitt det här omslaget. Ja, det är CP. Ja. Tvåtonigt omslag. Ja, 93 när jag kommer ihåg när Kiss släppte den här Kiss Confidential, kommer ni ihåg den här konsertupptagningen från Alive 3. Då var det ju väldigt inne med den här och Unholy-videon är också gjord lite i det här också 92. Och det här är några år tidigare. Så jag vet inte riktigt hur han tänkte där, men det påminner lite grann om kanske David Bowies Heroes eller Peter Gabriels So. Det finns några sådana skivor där man bara har en enkel bild på artisten.
Sen är det lite mer, det ser ut som man håller i någon typ av, jag tittar på den här, då ser det ut som man håller i lite Master of Puppets, Metallica-grej där. Ja, det han håller i fingrarna. Och sen är det där. 3 figurer på Ace Frehley som rör sig. Va? Så han vill ha, det är 3 väldigt rörliga Ace Frehley. Så att det känns kanske, jag vet inte vad han försöker säga. Sen gillar jag, han har ju Ace på ringen där, det är rätt coolt. Ja. Sen kan man ana ett kort på hans kostym, ett S. Loggan gillar jag ganska bra. Den är betydligt bättre än Bruce Kulis logga på skivan vi såg senast. Det var ju skandaldåligt. Word art. Men här, och så har han ju då tagit lite grann från Kiss klassiska loggan. Ni ser den här toningen i loggan. Att det påminner en aning om Kiss, så det gillar jag. Nej men helt okej. Sen gillar jag det här skrapet runt om. Jag köpte precis en docka häromdagen. Eller en action figure måste man ju säga, annars låter det så töntigt. En Boba Fett-docka. Jag är ju lite Star Wars-nörd. Aha, okay. Och då har de precis gjort så här i sidan på den figuren man köper. Alltså, så det ska se retro ut. Jag har rivit upp så här. Ja, precis. Jag undrar om det är det han har försökt få till här. Exakt så här ser det ut på Boba Fett-dockan. Den finns för 79 kronor på Ginsa om någon vill ha en Boba Fett-docka. Jättebra pris. Då har jag en kommentar och en fråga. Kommentaren är att de har haft silverfiskar någonstans som har varit liksom och gnagt på hörnerna, för de tycker om papper. Så har de liksom varit där och hyvlat sig ner, så att det är därför det ser ut så där. Och sen undrar jag en sak. Boba Fett och action. Var ser du liksom kopplingen? Ja, men Boba Fett är ju action. Ja, det är bästa karaktären i hela Star Wars. Ja, han står ju bara där och så bara... Han ser cool ut. Ja, nu ska du inte vara sån här. Men det här skivomslaget, vad tittar ni först? Nej, man brukar ju vilja ha någon som tittar ut ur bilden. Det är som du vet, du som har pluggat på om YouTube och allt. Man vill ju ha en thumbnail där någon tittar ut på publiken, och det har de ju lyckats med. Sen förstår jag inte riktigt den här kopplingen mellan Trouble Walking och han är någon Master of Puppets av sig själv. De här 3 suddiga figurerna som man ser här nederkanten. Jag vet inte riktigt. Ja, han har ju besvärligt och jobbigt och det är svårt att hålla reda på sig själv. Det är kanske någonting sånt det ska försöka förmedla. Men jag tycker den skriker att du tittar ju först när du lyfter det här omslaget, så tittar du ju på Ace rakt i ögonen. Ja, du menar att, ja precis. Ja, och sen går ögonen automatiskt upp till det där jättestarka gula. Ja. Och så får du bekräfta, ja det är Ace. Ja. Och sen tittar du vidare, så tror jag nästan att man går till den här ringen, ögat. De gubbarna där nere, det är bland det sista du tittar på egentligen. Ja, det är väl det som känns lite ansträngt. Jag vet inte riktigt tanken med de här 3 gubbarna, men annars tycker jag det är helt okej. Och så precis det där att han har lämnat det här med Fraileys Comet och den biten, eftersom alla ville ju egentligen ha Ace. Ingen brydde sig om Fraileys Comet kanske i den utsträckning han hade hoppats. Sen Trouble Walking lite mindre, ser man ju där under då, för det är ju inte det som ska sälja skivan, utan det är ju Ace. Ja. Och när man tittar på Ace vet man ju inte riktigt, det ser ut som en klass, alla såg ut så här 89. Det är lite hårmetall ut på lite åt det hållet där, stor frilla. Ja, men jag tycker det är ett ganska bra omslag. Men han kommer ju inte se lika fin ut sen på turnén. Nej. Som han gör du har rätt, Marco, han är faktiskt fluffig i håret. För att det är lite fluffigt och så. Han precis som jag har ju det här stripiga som man aldrig kan göra någonting med. Men det finns en grej när ni pratar om det här, vad talar till den? När jag köpte den här så var det på LP-skiva först. Och då tyckte jag liksom att det är ett fint omslag. Och sen åkte den in i hyllan och fick bo där tillsammans med all annan ångest. När jag var i USA, måste ha varit 96, det var då jag köpte den här CD:n. Och det här är ju liksom min go-to-grej, vilket då gör att här ser det ut på ett helt annat sätt. Det är ett litet omslag, han talar lite till dig. Och sen inför det här så slet jag fram LP-skivan och då var det verkligen så här, wow, coming at ya. Men den här skivan vart ju ingen större succé för Ace egentligen.
Han fick ju bara plats 102 på Billboard-listan. Det var det högsta den kom. Men är det konstigt egentligen? Ja, men kan det vara att vi är ju 89, det här är ju på gränsen till nya grejer är på väg. Och som vi sa tidigare så var de här pojkbandshårdrockarna i farten. Där man leker pojkband och alla tjejer ska ha en favorit i bandet. Och jag själv hade börjat bli väldigt less på den här typen av musik. Det var jag redan vid 86. Och sökte mig till mycket, mycket hårdare band. Hade börjat lyssna mer på Metallica och liknande band. Med Justice for All som man hade hittat och allt det här. Så att jag var inte i det här facket. Så att för mig tilltalade inte riktigt. Visst, jag kan gilla en bra melodi. Jag kan lyssna på det som vissa låter utav Wing. Jag kan lyssna, men en hel platta har jag jättesvårt för. För det blir bara som en, vad kan man kalla det för, hissmusik. Det är där och säger ingenting till mig överhuvudtaget. Men Ace platta här, han ville ju bort från det där. Så han sparkade, som vi sa tidigare, den här Todd Howard som förstörde honom. Ja. Det får han ju själv rätta till. Och det är hans fel att det vart så. För att det är han som är artisten. Då får han väl se till att det inte blir så. Han var väl lat. Och sen har jag fått höra här lite. Vi har ju vår bootleg-expert Johan Wallin som yttrade sig om när vi sa att det här håller vi på att plugga den här plattan och att det här blir nästa. Och då sa ju Johan Wallin där att ja, ni kommer säkert tycka Ace har gjort ett bra jobb. Men hur mycket Ace är det? Ge inte Ace för mycket cred. Det var ett varningsfinger på den här. Ge inte Ace för mycket cred på den här skivan. Jag kommer ihåg Julian Gill, han från Kiss FAQ, han gick ju och kollade på såna här copyrights för länge sedan och kolla. Och då är ju många av de här låtarna copyrightade av en som har skrivit den, va? Och sen har Ace landat senare i låten. Liksom. Så att han har väl mer eller mindre, vi vet inte riktigt hur mycket han har bidragit i många av låtarna. Men samtidigt vet vi ju här att Ace har ju tagit nu ett steg åt rätt håll. Det kommer vi nog alla tycka när vi går igenom den här plattan jämfört med förra plattan där vi var lite besvikna på det mesta. När du pratar om brist på försäljning och sånt där, man får inte glömma bort en grej. Sa vi att den här kom i september eller kommer jag ihåg fel nu? Oktober. 13 oktober 89 ska den ha kommit. Den 22 oktober så kom Kiss platta ut. Och då är frågan, på den här tiden, 89, hade man fick pengar till båda eller hade vi som kollektiv blivit så pass vuxna så vi hade råd med båda? Ja, det borde man ha haft. Och tänk på det att de skivorna borde ju pusha varandra. Han borde ju få en gratissträcka. Om Kiss har kommit så borde han ju få en gratissträcka. Och sätter du den här plattan bredvid Hot in the Shade så är den här plattan egentligen mer rockig. Det var ju lite snack om att han skulle öppna för Kiss på den där Hot in the Shade-turnén. Det hade ju varit ganska häftigt faktiskt. Ja, det hade varit häftigt. Men de hade, men då tog de in några hårband, Slaughter och Winger och allt vad det var. Men de var ju mer i ropet. Ace var ju längre ner på skalan så det var nog rätt val för Kiss om de ville sälja biljetter, tror jag ändå. Ja, för det vart ju inte den succén som alla hade hoppats då. Men vi har ju Richie Scarlett tillbaka. Det är ju hans vän och han var ju tänkt till Frehley's Comet där men sen vart det inte det. Och vi har ju diskuterat i andra poddar, hade han gjort en större inverkan på det? Det hade han nog gjort. Richie, för han är ju en karaktär utav sig själv. Säger så. Så att han brukar ju kallas för någonting att han är det Emperor och rock'n'roll? The Emperor tror jag han kallas. Kejsaren. Ja, och det kan man ju diskutera hur mycket man vill. Han släppte ju någon bok här nyligen. Ja, den har jag inte läst. Nej, för några år sedan med mycket maffiga bilder och sånt här. Och jag har inte hört mycket av det. Det kanske inte varit någon stor säljare. Nej, alla kan ju göra böcker nu för tiden. Det betyder ju inte att de är bra. Det kom ju en video. Do you? Och den kommer vi komma till sen. Så att det var ingenting som slog i den här överhuvudtaget. Nej. Så att
Men det gjorde du inte på någon av hans andra skivor heller, om vi ska vara ärliga. Det var väl egentligen någon av de här senare skivorna som gjorde en överraskande hög första placering på Billboard-listan. Jag kommer inte riktigt ihåg vilken det var här, men jag minns någon placerade sig i topp 20 första veckan. Det kommer ju ta 10 år innan nästa skiva kommer. Yes. Så att han tar sig en stor funderare, och sen vet ju att sen kommer ju Kiss in i bilden. Och härjar med honom ett bra tag, och innan han lämnar och säger nej, det är för lite rock'n'roll, det är för mycket pajaserier. Ja, det är den skivan som... Bernt håller upp Anomaly nu och det lossnar ju som med den. Då helt plötsligt blev han ju väldigt produktiv. Ja, sen då kom det massvis helt plötsligt. Ja, ska vi börja lyssna på skivan, eller vill ni säga någonting mer? Det finns och det är det här jag försökt att reda ut. Det ska finnas en argentinsk utgåva av den här. Sen huruvida den är officiell eller inte, det kommer Johan Wallin att drämma med huvudet på. Men den innehåller dessutom 1, 2, 3, 4, 5, 6 låtar till. Det är dels Dancing with Danger. Det är Back in the Streets. Det är Rock or Be Rocked. Det är schyssta titlar här. Give It To Me Any Way, Animal och Back Into My Arms. Är det några av de där tittarna ni känner igen? Jag känner Jo, det är ju gamla demos. Är det inte bara demos alltihopa det där? Det är demo. Ja, som man har lagt till det. Är det en officiell utgåva det där verkligen? Det märker. Det finns utgivningsnummer och hela den biten. Men jag har inte haft tid att gräva djupt i den här. Den finns omnämnd på Discos, och Discos tar ju inte upp, de tar upp, hur ska jag säga, inofficiella utgåvor, typ ifall, om man tittar på hela Kiss skivsamling i Ryssland, så är det mesta unofficial. Ja, men det är ju Ryssland, och det är väl samma i Kina också, kan jag tänka. Jo. Ja, men Argentina, men i Argentina är det är inte riktigt deras land för att snacka. Nej, de har ju haft officiella utgåvor, men det där låter lite skumt, men det får väl någon annan upplysa oss om i sådana. Så att det är det. Så mycket för den triggervarningen, säger jag bara. Okej. Så bara lägga till, jag tror man missar lite poängen. Det här med att ha rätt och fel är ju inte det viktiga på en podcast. Det viktiga är ju tugget och samtalet. Det där vad som är rätt och fel, det går ju alltid att googla fram sen. Ja, för det är ju mycket är ju vad vi själva tycker. Det är som om skivorna här är ju vad vi tycker. Att vi sen ibland, som jag kan vara hård i orden, betyder ju inte att jag inte lyssnar på låtarna. Nej. Jag kan lyssna på låtarna, men om jag ska beskriva vad jag tycker och känslan för mig, så är det den känslan att den här gav mig ingenting. Det var som ett dåligt alkohol utan alkohol. Det var totalt värdelöst eller sånt där. Då måste man ju kunna säga det på någonting, för att det här med poäng som Bernt alltid vill försöka ge, det tycker jag är... Nej, han är ju den sista som vill ge poäng. Nej, han har varit på poäng. Han har tjatat om poäng förut. Men allting får 10 av 10. Jaha, därför att det är rättvist. Jag tycker alltid du säger vi ska inte racka. Nej, vi ska, för jag vill mer ha känslan som jag tycker... Men jag tycker det är kul när vi lägger dem i placering i slutet, var de hamnar. Det säger ändå någonting. Då hamnar det oftast någonstans. Och sånt här, och vi tycker någonting. Så vi får väl göra så här uppsamlingshit snart. Nej, nu tycker jag, nu vill vi höra lite här. Vad vill vi höra? Så att vi börjar med den här hårda låten Shut Full of Rock. Vad är det för någonting? Är det någonting sexistiskt, eller är det bara att rock kommer? Vad är det för något? Ja, det är väl lite tvetydigt. Texterna i musiken är egentligen bara tonsatta dikter. Nu lämnar vi det här djupa och så går vi till det här lite enklare. Vi skjuter Full av Rock här nu. Ja. Wake up, Jack, get ready. Here we come to rock this town. Hold on.
Det här var ju spännande. Det var väldigt, väldigt högt, Marco. Jag sa det väldigt högt. Nej, jag gillar högt. Så att, men, Jag höll ju på att dö här utav chock. Jag sa höll du på att dö här. Jag har sänkt lite till nästa gång. Tack, det var väldigt av dig. Ja, men rock ska ju vara högt. Ja. Det här är ju kött. Jag hade inte förväntat mig att jag skulle ha såna här öronproppar till våra poddar. Men om det är så vi ska ha det så kan jag ha öronproppar under de här lurarna. Det är inga problem. Säg bara till. Okay. Det är trevligt. Ska jag börja? Du kan få börja. Jag får börja här. Jag är lite uppjagad här och sånt här. Att det jag tycker är att man märker att en viss man är tillbaka. Ritchie-skalet. För nu börjar det låta som Frehley Comets, som demosarna som Frehley Comet gjorde. Innan de tog in Todd Howard i bandet. Så att det här, han är ju en stökig kille. Och de som såg Ace Gröna Lund med Ritchie-skalet vet att han är stökig. Han ser stökig ut. Han är det här störiga elementet som går där och man vet inte, och han kan vara lite som man är på Söder. Man kan möta såna här lite speciella profiler ibland som går runt och stryker längs gatorna. Man undrar så här, vad var det där för? Det är lite Ritchie-skalet tycker jag. Och sen att han är trevlig och så, det har jag hört när han har varit i Finland. Och jag har träffat honom på något event, men jag kommer inte ihåg. Men det är lite det här att han är lite överallt. Det är lite bokstäver hit och dit. Sen vet jag inte om det är bokstäver eller om det är någonting annat som har påverkat att det har blivit så. Så att Ace har fått tillbaks en rock'n'roll-kompis, och tillsammans då med John Regan och Anton Figg så tycker jag att det här är ju som Daniel brukar säga alltid, att det här är en bra start. Är det inte så du brukar säga då? Det är du som brukar säga det. Det lägger ribban och sen blir det sämre. Nej, men det här jämfört med den förra skivan, så jag försöker tänka på vad jag tyckte då när jag köpte den. Jag har för mig att jag tänkte så här, shit, vad är det här? Det låter någonting i alla fall. Att nu händer det någonting och rocken är tillbaka. Så att jag tycker det här är en bra... Sen om jag tycker att låten är den bästa, det spelar ingen roll. För att det finns en känsla och rocken är tillbaka. Det är någonting som händer. Ace is back. Och det tog... Ja, så att han är tillbaka här igen och visar att don't be fair, Ace is here. Så att det är mycket sånt här. Jättekort. Det här är en rökare. En riktigt liksom full speed. Eller vad är det de säger, Heavy Load? Full speed ahead, tror jag att det heter. Ja. Den här som kom 78. Det är precis vad det här är. Det här är fullt ös, medelslös. Och det är allt som den här låten betyder för mig. Det är bara att, ja men nu jävlar. Nu drar vi igång. Nu blir det party. Nu blir det festa. Nu blir det allt. Och så efteråt så blir det lite grann som morgonen efter. Att man tänker efter, men vad fan. Var jag tvungen att dricka så där mycket? Var jag tvungen att stanna med mina kompisar som röker? Så att jag är passiv rökare också. Du vet, morgonen efter. Och det är konstiga känslor du hade. Alltså. Okej. Ritchie skapade konstig ångest hos dig där. Okej. Ja. Nej, men jag kommer ihåg att det fanns en demo på den här låten från några år tidigare, kanske 87. Och då hette den Foxy Lady Revisited. Jag tror den går att hitta på tuben om man vill lyssna lite mer. Nej, men det här är ju ett jättebra öppningsspår. Så bra som det nästan kan bli. Och om jag får kroka i lite det du sa där om Kiss och öppningsspår. När jag växte upp med Kiss så var ju alltid öppningsspåret en av de i alla fall 2 bästa låtarna på varje skiva för mig. Började där med Animalize, I've had enough into the fire, grym låt. King of the Mountain på Asylum, grym. Och sen letar man sig tillbaka till Lick It Up. Då har du Exciter. De hade ju så bra öppningslåtar. Och det har han ju verkligen lyckats med, Ace. Jag tycker den här låten är jättebra. Det bästa han har gjort nästan sen första låten på, eller i alla fall sen första skivan. Den där som vi lyssnade på för ett tag sedan.
Den låten är lite mer ikonisk, den här Rock Soldiers. Den känns ju lite mer som att, vad kallar man en sån där film som är lång, epic? Ja, liksom, den känns lite mer episk. Men det här är ju en riktig rocker och jag tycker det är ett jättebra sätt att visa att nu har jag lagt Todd åt sidan, jag är tillbaka. Jag är på väg in i den musiken som håller på att bli populär, för att det är ingen meslåt det här, utan det är en tuff låt, bra drag, och som du säger, Anton Figgio alltid suverän på trummor med Ace. Han har tagit in Eddie Kramer igen, så han har ju liksom samlat gänget igen och fått till en bra öppningslåt. Jag tycker det är ungefär som när man slog på hans första soloplatta, där var det Rip It Out som var först. Det liksom kickade in i rumpan direkt. Ja, det händer något. Ja, sen när man kollar på texten så tycker jag den också är bra. Det är som någon form av kommunikation mellan fansen och Ace. Your fascination, my creation. Alltså ni är fascinerade här, jag skapar det här. Add stimulation, rock till you drop. Hard Rock Nation, Lost Generation, End the frustration. Nu är det slut på frustrationen. Nu är vi tillbaka, nu ska vi rocka. Som det var tänkt att vi ska göra hela tiden. Så att, jättebra start. Det är lite bättre texter än Vinnis i alla fall då. De är inte lika porriga. Nej, så de inte riktigt förstod alltid. Vad är det för något? Bernt lite besviken kanske. Ja, det är bara Bernt som förstår Vinnis texter egentligen så här, och är fascinerad utav det. Ni har ju planterat saker i mitt huvud som får mig att fundera. Förstod ni? Eller är det jag som inte förstår? Nej, och sen... jag kan bara säga så att ibland chockar du mig, Bernt. Ja, med dina, vilka kunskaper du har av Stockholm. För mig blir det så här, va? Hur vet du det här? Här är de mörka hörnen. Och vi ska inte gå in på de där mörka hörnen, för nu blir det nästa låt, Bernt. Så vi ska inte gå det. Men ibland, jag sa det rent, hur fan vet du det där? Jag är 5 år äldre än vad du är. Det är det som gör skillnaden. Ja, fast jag skulle nog säga ditt personliga intresse för det där. Det är lite för mycket ibland. Men nu går vi vidare. Nu blir det lite poppigt, slagdängigt, lite slager som Bernt brukar säga. Fram med regnbågsflaggorna. Den gjordes först utav ett band som heter Move, eller The Move, där Jeff Lynne fanns med, som sen bildade ett sidoband som hette Electric Light Orchestra. Yep. I samma band så fanns det en annan pöjk som hette Roy Wood, och han bildade ett band som heter Wizard, som för oss då som är hyfsat till åren vet vad det är. Och sen brukar det vara som så här att när Ace ger sig på en cover så spär han skiten ur originalen. Det har gällt allt än så länge. Vad hette låten då, Bernt? Do ya? Yeah, do ya. Då kör vi. Do ya. Är den slut? Är den slut? Nej, ja, men vad fan? Den rullar på, men nu har vi hört färdigt så vi kan prata här nu. Får jag börja? Det är en hit och du får börja där. Det som vi hör på Frehley's version här, han har fortfarande sparat Jeff Lynne-känslan. De här, jag vet inte vad det är för instrument, för hade det varit Elo-versionen då hade det varit stråkar som går liksom från vänster till höger och från höger till vänster. De är kvar. Och det hedrar Frehley.
Så att han inte liksom har bara plockat isär den och gjort om den. Men den har ju fått ett lyft från 71-utgåvan som var bra på sin tid. Elos version från 76 var bra på sin tid. Men Frehley har lyft den här till helt nya höjder. På samma sätt som Fox on the Run på plattan som kom 12 år senare. Anomaly-plattan. Den har han. Så att jag fattar varför han sen gav sig på att bara göra coverplattor. He knows his shit. Ja, fast... nej, det där att han vet hur han gör cover... Ja, jag vet inte om jag håller med riktigt. Men han lyckas här i alla fall. Det kan jag säga. Jag tycker den här är... Det är en bra låt och en bra tolkning, och den börjar redan intressant tycker jag med här gitarren och allt det här och som börjar, och det låter bra. Och det här släpptes ju som singel. Det här är enda singeln från hela skivan. Det är en cover som kommer. Så att det är lite lustigt varför släpper man just den, men jag tror att de var väldigt glada hur de fick till den här. Att det här var en jävla bra låt tyckte jag. Kan ju vara någon personlig favorit till Ace också. Från back in the day som man säger. Men jag tycker den är bra, och den kan man gärna ha på någon spellista för den är trallvänlig och glad och sånt här. Så att man blir glad av att höra den. Så att jag tycker det är bra låt. Daniel, du ser bekymrad ut. Ja, men jag kom precis på en sak, och det var ju det här att Ace fick ju sin egentligen enda hit med en cover 78 där med New York Groove. Och sen tyvärr så försökte han ju göra om det på varje skiva. men om man tänker tillbaka på den här första Fraileys Comet-skivan som hade Rock Soldier som är en sån ikonisk och episk låt. Men då tror jag också han valde att lägga en cover som första singel om jag kommer ihåg rätt. Och nu på den här skivan då hade jag ju hellre sett kanske Five Card Stud eller öppningsspåret Shut Full of Rock som en första singel för att visa det här är jag. Men jag tror någonstans att han hade fastnat i det där att bästa sättet och lättaste sättet att få en hit, det är att ta en låt och göra den lite bättre. En färdig låt som redan finns, göra den lite bättre och då får den en hit. Och då har han ju försökt flera gånger, men han lyckades ju aldrig igen. Så det tycker jag är lite synd. Men själva låten i sig, jag håller med båda allt vad ni har sagt. Jag tycker det är en jättefin låt. Speciellt det Bernt sa var ju helt mitt i prick. Det jag kan sakna på den här låten, han har ju uppdaterat den som du sa Bernt. Den känns ju lite bättre på de flesta fronter. Men det finns inget solo på den tror jag. Inget gitarrsolo. Det tycker jag var lite märkligt. Det kunde han ha lagt in. Det borde han ha gjort om han heter Ace Frehley. Och sen tycker jag man kan ana här för första gången på skivan Sebastian Bach i bakgrunden. För det är så de säger i Amerika, Sebastian Bach. En aning lite grann, och det tycker jag är spännande att han lyckas få med dem. För att 89, det måste ju vara precis när Skid Row släppte sin första platta där. Med de här klassiska låtarna, lite lugnare låtar. Jag föredrar ju Skid Row kanske 91 den kom den här, vad hette den då? Med lite hårdare material. Ja, lite Slave. Vad fan hette det? Slave to the Grind. Ja. Skitbra skiva. Och den skivan landade ju som nummer 1 på Billboard-listan, kommer jag ihåg. Första kanske metal-skivan som blev etta. Så det är jättekul. Och där när du ändå pratar om det var ju också ett album som gick emot strömmen. Ja, men tyvärr för Skid Row så blev de ju förknippade med de här balladerna som blev hits. Precis som kanske några år senare de här som gjorde I'm the one who wants to be with you. Vad heter de? Jaha, Mr. Big. Ja, Mr. Big som är ett rockigt band. Men alla bara tänker och väntar på den här låten. Så att de grävde sin grav där med de här superhitsen Skid Row och gick ju egentligen under där i mitten på 90-talet. När Sebastian Bach ville att de skulle öppna för Kiss, men det ville ingen annan på reunion-turnén, och
gick allt åt fanders för dem. Men du tror att Sebastian och de var på backing vocals på den här låten? Ja, jag anar hans stämma. Okay. Alltså, jag är ganska bra på att känna igen hans stämma. För jag lyssnar ganska mycket på Skid Row. Och han har en speciell stämma, Sebastian Bach. Och jag tycker ju att han blir ju lite nedvärderad på grund av att han var så jävla snygg. Okay. Ja, men bland killar blir det ofta så att han var bara snygg. För han var ju skitsnygg. Ja, men han kunde ju sjunga. Ja, men det man glömmer bort. Han var bra live och vilken frontman. Jag skulle säga en av de bästa frontmännen som kom där i slutet på 80-talet. Ska jag säga. Så jag tycker det är kul att han har fått med Sebastian Bach och att man kan ana honom. Man kommer höra mer av honom senare, men jag tycker att en lyckad cover. Men det jag tänkte på Sebastian där, han är ju ett jättestort Kiss-fan. Så han har ju varit lycklig de här dagarna med Ace och Peter Criss i studio. Och vill man veta hur stort Kiss-fan han är så gå in och sök på YouTube. Han har så mycket filmer han lägger upp ibland på det där och se lyckan i honom, det är när han hittar sin spegel från 78 med soloalbumen. Och den har blivit förstörd i någon översvämning tror jag. Översvämning där, ja. Och han lyckas att få tillbaka den. Och hans lycka, det finns så mycket. Han är ett riktigt Kiss-fan. Han påminner väl lite om den gitarristen, vad heter han, John Five. Som också är väldigt lycklig när han får prata om sina Kiss-grejer. Sen personlighetsmässigt så är John Five väldigt gemytlig och trevlig och snäll. Ja. Sebastian Bach är väldigt utåtagerande och då kan ju en del tycka är lite jobbigt. Ja, men han har alla blir ju mysiga efter ett tag. Det är ju som Yngve, han har ju blivit mysig på den senaste videon jag har sett. Otroligt mysig, lite toffelhjälte där och ödmjuk och inte det här. Ingen Carola Häggkvist. Så. Nej. Ja, men nu lämnar vi Melloträsket och så blir det 5 Card Stud. Är ni beredda? Yes. Som Bernt brukar säga. Det här var en rökare. Vill Bernt börja? Ja. Jaha, du har gjort en spaning. Jag kan inte pokertermer. Ace Frehley är ju en hängiven pokerspelare som i tid och otid har kanske sett till att han har hamnat i rubbel. Hur vet du att han är det? Har du sett det? Eller? Ja, det stämmer. Stämmer det? Ja. Jag är ganska kass på, jag vet vad poker är och jag vet vad det går ut på. Men jag är ganska kass på termer. Vad fan är 5 Card Stud? Jag tror att det är stötpoker, alltså en term för en typ av poker om jag kommer ihåg rätt. 5 Card Stud. Och sen också en stud är ju någon som en hingst, en stallion, en hårding. Så att det är lite tvetydigt där. Ja, men då är vi tillbaka till att det här är poesi. Den är från Heidenstam. Ja. Det skulle jag vilja se Ace Frehley översätta en Verner från Heidenstam och göra bra jävla rökar utav den. Nej, men som sagt, den är lite rökig, den är lite körig. Men just det att när det är körigt så kan jag tycka att det är lite...
jobbigt. Alltså. Den är jobbig att lyssna på. För att den är så här... Och... men vad jag tycker om, det är att man har ett gitarrsolo, och gitarrsolot är inte mitt i låten utan i slutet på låten. Och sen när man tycker att men nu har vi nog lyssnat färdigt på det här gitarrsolot, då tonar man ut. Det är lite ovanligt, det tycker jag om. Ja, men det tycker inte Daniel om. Daniel har jättesvårt för det där. Jag tycker det bästa på den här låten tror jag är trummorna. Det är jättespännande trummor med fläskiga dubbeltramp och Anton Figg går lös. Han spelar som fan. Ja, jätteroliga trummor. Och hela låten i sig tycker jag är en höjd. Jag skulle nästan ha lagt den kanske som spår nummer 2 för att få den här 1-2 vänster-höger attacken som en boxare. Va? Att du börjar med vänstern och så klipper till med högern. Och sen kanske lämnar singeln till tredje plats där. Ja, men då är man, du har faktiskt, jag tycker att du har rätt. För det här, det är klart. När man liksom, du heter ju Daniel Westman, det är klart du har rätt. Du har alltid rätt. Men just det här att du bygger upp det med 1:an och 2:an. 2:an är rökig och tuff. Och sen så har du allsång på 3:an. Och det beror ju på att jag är så influerad av alla 80-tals Kiss-skivor, antar jag. Om jag ska göra en amatörpsykologisk analys här, så beror det på att I've had Heavens on Fire. Du har de här 1-2 hela tiden. Så att, nej men det är väl den ändringen jag skulle ha gjort. Och sen som Bernt så smart la in där var ju att Ace är ju en hängiven pokerspelare. Och jag tycker alltid det är skönt när Ace kan titta på sig själv och skriva lite så här självbiografiska texter. Som vi hörde på en del Kiss-skivor, till exempel Cold Gin. Han gillar ju att supa, va? Och den passar ju honom. Och den här tycker jag också är som en del av hans personlighet. Han pratar ofta om hur mycket han har vunnit på poker, men det vet vi ju alla som har kompisar som gillar att spela om spel. Jag fick senast ett mess nu i veckan. Jag har en kompis som gillar att spela poker och vann mycket där i början när det började bli online-poker, men sen börjar ju alla bli lite bättre på att spela poker. Och jag kan bara läsa hans senaste meddelande. Hej Daniel, du, ska jag kunna få låna 1500 kronor av dig till löningen? Och så är det ju lite grann. Jag tror det är samma med Ace, att han har nog blåst mer. Alltså, i slutändan är det ju någon annan som... Det är ju tanken är ju att du ska förlora pengar. Ja, spel går ju ut på det. Ja. Så att... nej, men titel och text funkar jättebra med hans image. Och jag tycker låten är jättebra. Så jag tycker de här 3 första låtarna är en superöppning. Om man tänker LP-formatet så håller den här första sidan på att bli extremt lyckad comeback för Ace. Alltså att men det kommer fallgrop. Men sen, vi hade ju samma grej på den där första skivan vi lyssnade på, Frailest Comet. Den första sidan var grym där också. Så att, om man tänker då, när man ska ranka de här i ordning alla skivor. Nu ligger den här väldigt högt för mig. Väldigt högt. Vi får se. Jag misstänkte det. Vi får se var den hamnar i slutändan. Ja, ni har ju sagt alltihopa. En rökare, bra solon, bra trumspel, jävligt bra. Anton Figg, han är otroligt duktig på att lyfta. Och när du säger Anton Figg, just idag, men nu kommer det här komma senare, så är han ju och spelar på den här Kiss Cancer, vad heter det där? Kiss, det är en cancer... Kiss Against Cancer och Kiss Cancer Goodbye tror jag det heter. Och då var han lirad, så jag var inne och tittade i natt när jag inte kunde sova riktigt. Och då gick jag in och kollade på någon sån här livesändning från en amerikansk podcast. Och han kan ju fortfarande spela jättebra. Jag kan ju bara säga så lite salt i såret på dig där nu, Daniel, att Johan Flygare och Marie Karlsson är där borta. De från Kiruna, de är där borta. Och Johan Flygare la ut en bild där han står bredvid legender. Och han är lite lycklig. Och det kan jag tänka vad han är. Så att, vad jag förstod, de hade lagt upp när Anton Figg spelade och han skrev, fan vad gubben kan spela. Oavsett ålder. Och jag har ju sett honom med Frilis Comet när de återförenades i Indianapolis 2018. Ja, och det var riktigt grymt spelat. Man säger så. Och jag såg ju när de repade, då gick ju Johnny och jag dit för att han kände killen som skötte mixerbordet då. Så att vi var inne och såg på repet där de repar och håller på. Så det var lite häftigt. Och för mig är då det stora i det bandet, det är John Regan och
trummisen Anton Fig då. Det är det stora tycker jag. Sen vet vi vad vi tycker om det. Men den här låten, det är en bra låt. Det är inga fel på låten. Men den maler på och helt okej. Det är inget fel på den. Så att det är väl en sån här låt, man lyssnar på den så kan man digga den och sånt här. Så att det är inget fel på låten, tycker jag. Det var mitt betyg. Ska vi gå vidare då till den låten som jag har haft väldigt svårt med från första början när Kiss kom. Många hyllar den, men jag förstår inte storheten och många har försökt med den här låten. För jag tycker det är en låt som är berättande, ska berätta en story och jag tycker det blir så jävla påklistrat alltihopa. Och hårdrockare ska ha en sagostund för oss hårdrockare. Nej, jag har lite svårt. Men nu kör vi Ace version utav den. No big deal. Rosa had a lover on the shady side of town. He was king of the streets. She was his possession like a jewel on his crown. Johnny, better run, better hide your heart, better hold on tight. Say your prayers, 'cause there's trouble tonight. Nobody love, matter with desire. Better hide your heart. Hur många versioner finns det utav den här? Alldeles för många. Och det roliga var att alla kom samtidigt nästan. Ja, Bonnie Tyler var först. Det är en. Sen finns det Kiss, sen finns det Molly Hatchet och sen finns det Ace. Men säkert finns flera och de är alla lika jävla tråkiga. Nu kommer jag få jättemycket skit. Du är lite inne på det här Thrills and Night-stuket, är det det? Ja, den här är ännu sämre. Det här tillhör Pauls tråkiga låtar som bara maler och maler och maler. Så kommer en liten refräng. Oj. Tänk på Nej, jag har jättesvårt för det här. Varför skulle Ace ge sig på? Jag vet inte om han gör den bättre eller inte. För jag är redan negativ till låten så att okej, den är med. Det var bra. Nu skippar vi vidare. Så var det för mig. Ja, men för mig så tycker jag att det var intressant att han tog i den här låten. Och vad jag har hört så var det att John Regan var inblandad med någon av de här andra artisterna som har gett ut den tidigare. Så att han förmodligen tog han väl med sig den där och sa här är ju en bra låt som vi kan köra. Så jag tycker det är kul att Paul Stanley har med en låt på Ace-skiva. Det som liksom la en blöt filter över allting var ju att Kiss själva valde att ge ut den sen. Kiss skulle ha gett ut den här. Men det här var ju en demo till Crazy Nights som skulle kicka typ Bang Bang You från Crazy Nights och ta in den här istället. Och jag gillar den här låten. Jag skulle gärna sett den som en andra singel istället för Reason to Live på Crazy Nights. Där tror jag ska funka bra. Men Ace, ja, jag tycker han gör en bra låt och den känns ju mer kreddig än vad den gör på en Kiss-skiva i och med att Kiss, jag menar Paul Stanley var en miljonär när han var 22 år kanske. Och så kan han sjunga om the street. Ni vet, Harder and Shade var ju som de försökte gå tillbaka och vara lite street creddiga. Men det är ju svårt när du har varit miljonär i 15 år. Känns lite påklistrat. Däremot Ace känns ju lite mer street. Så jag tycker att själva den här storyn som påminner en hel... Jag vet inte när Bon Jovi släppte sina skivor, men det påminner ju en del om en del Bon Jovi-låtar här med två karaktärer som tar sig igenom livet. Tänker du på Living on the Prayer? Ja, det är den va? Nej, Johnny had a men den är ju väl bättre. Ja, den är ju bättre. Ja. Men när du säger det här, Daniel, jag tycker jag känner igen låten.
låtarna i varandra här nu. Jag har inte ens tänkt på det. Nej, men alltså det känns ju som att de har tittat lite på Bon Jovi. Och det kan man ju säga om Hot in the Shade också, med de här akustiska gitarrerna. Nu vet jag inte när John Bon Jovi släppte sin Blaze of Glory. Men de är ju väldigt lika i många. Ja, det är ett litet stickspår där. Men det är ju tydligt att Paul har tittat på Bon Jovi och vill vara John Bon Jovi. Jäkligt bra dokumentär om Bon Jovi förresten som finns på Disney+. Den ska ni se om ni inte har sett den. Okej, det måste jag superbra. titta på. Jag tycker den är bra. Och sen har jag skrivit så här, jämför solon. Men det har jag inte gjort. Alltså, det hann jag inte med. Men det är ju någonting ni där hemma kan göra som lyssnar på det här. Hur står Ace Frehley's solo mot Bruce Kulicks solo? Det tycker jag ska vara jätteintressant. Det får jag göra efter programmet. För det hann jag inte göra. Men jag tycker det är en bra låt. Fortsatt en kanon första sida på den här comebacken från Ace. Superbra. Okej. Ja, för mig svackar det lite där nu. Men för Bernt? Ja, jag sitter och tänker här att det påminner om Bon Jovi. Så bara tänker jag, vänta ett tag här nu. Alltså du fastnade i limbo här nu? Ja, limbon kommer sen. Ja, men du har fastnat där igen. Ja. Nej, men det är som så här. Desmond Child är en av de som har skrivit den här låten. Och Desmond Child är ju skyldig till mycket av det här Bon Jovi-soundet som Bon Jovi har. Så först tänkte jag, hur är det möjligt? Och sen bara inser jag, det är samma låtförfattare. Det är klart att det finns drag av de här grejerna. Sen har jag försökt att lyssna efter Peter Criss som ska köra på den här. Ja, de är inte riktigt. Får jag bara lägga in där, Bernt? Ja. Det står att Peter Criss är med på den här skivan. Jag har inte lyckats höra honom någonstans och då har jag ändå ansträngt mig. Jag har inte hört. Har ni hört honom någonstans på skivan? Han är med. Ah. Jag vet inte. Daniel. Jag har inte hört det. Du har ju liksom uppslag till en ny tröja. Peter Criss, jag är med. Det som också är spännande då när den här kommer ut i så många versioner under en ganska begränsad tid, det är ju egentligen dels det här nu som Daniel är inne på, vem har skönast solo? Och vem fan är det som lirar solot då på Bonnie Tylers version? Det hade varit kul att veta om någon hinner gräva fram det, eller så får ni göra det där hemma. Ja, det får man göra, det får man i uppgift hemma. Ja, det blir hemläxan. Ja. Jo, så jag tycker det är spännande med låtar när man både känner igen dem och inte känner igen dem. Och jag tycker att det är fantastiskt hur dels alla de här låtarna kom samtidigt, alla de här versionerna kom samtidigt. Att liksom ingen hade dragit i nödbromsen och sagt att men den hamnar på den här skivan, ni kanske inte ska ge ut den. Utan alla bara, vilken bra låt, vi kör. Men vad är det som är så bra med den där låten? Alltså vad är det jag inte förstår? Jag skulle säga att den är väldigt trallvänlig. Och den är... Alltså vissa låtar blir man lite så här glad utav. Man tycker att den här är trevlig. Den här kan jag lyssna på. Blir du glad av den här låten? Ja, får man inte det? Det är väl Rock'n'Roll All Night är en glad låt. Det här är ju en deprimerande låt. Det är ju pojkar som blir skjuten och kärlek som inte kan leva. Men vi kan ju prata om Detroit Rock City. Hur jävla pepp är den egentligen? Ja, vi är på väg till konsert men sen kom en älg i vägen. Ja, en stor jävla älg, en långtradare. Ja, en långtradare älg. Så då är det kört. Nej, okej. Så du gillar den här låten? Ja. Okay. Ja. Och sen, jag tycker den har drag av Into the Night också. Ja, det kan det väl ha, men... Och sen tycker jag fortfarande det som är mest intressant, det är det här, ni pratade om det här med att det känns lite som Bon Jovi. Och då sitter jag och lyssnar på vad ni säger och så tänker jag att men det har de ju rätt i, det påminner om Bon Jovi. Och så tänker jag till en stund till och så inser jag att det är Desmond Child som har varit med och skrivit den här låten. Och Desmond Child började ju med Paul Stanley, han behövde fler jobb och så gav Paul John Bon Jovis telefonnummer och så började han skriva för dem. Och sen så är ju nu Desmond Child är ju en av de, det kanske inte är Andreas Karlsson eller Max Martin, men han är jävligt stor och han har ett fett bankkonto på de låtar som han har varit med och skrivit. Och han fortsätter ju, det är inget slut på honom. Om Kiss skulle ge ut en platta idag, då skulle kunna fylla upp den med Desmond Child-låtar. Och det låter Nej, det hoppas vi inte.
Ja, men de vill ju inte skriva egna låtar, det är det som är fel. Nej, men den här låten... Nej. Jag vet inte vad så folk tycker är så fascinerande. För det är som Daniel sa, att jag har den här, vad heter den? Frills in the Night, eller vad heter den låten? Att den är bättre än den här. Men den maler och maler, det är ingenting. Och den här jävla berättelsen. Jag är totalt ointresserad. Jag vill ha tillbaka sexet och allt det här om kvinnor. Inte Heavy petting med Vinnie Vincent. Ja, hellre det. Ingenting sånt här. Det är totalt ointressant vad någon mexikanare har gjort där. Eller något sånt där. Fan, jag är totalt... Och nu ska har du inte sett den där jävla videon? Jo. Du menar Tito? Ja, jag hatar gängkriminella och fanskapet. Nej, fy fan. Ni har ju sånt där nere, så ni är väl less på det. Nej, det här låter... Videon ska vi inte prata om. Där man får se Kiss är det bra. Allt annat är totalt värdelöst. Ja, men när du säger video, det är intressant. Nu pratar vi om Kiss-videon och Hide Your Heart, antar jag. Varför ska alla spela på tak där det är slutet på 80-talet? Ja, det är den enda lokalen som är ett led. Ja, det verkar så. Det finns ju miljoners. Vänta, kan det möjligtvis vara som så här? Nu gissar jag. Och Anders Tegnér, har jag fel nu så I'm sorry. Han var där. Ja, jag tror att Anders Tegnér som har inspirerat alla de här gubbarna i samma typ av band. Att vara uppe på taket. Och så har han pratat och sagt, kommer ni ihåg Beatles? Beatles är ett bra band. Ni ska göra som Beatles. Ja, men de gjorde ett bra jobb på taket. Ja, och sen så fick han ju ta hand om en viss idag välkänd musiker som var en liten skitunge på bokstavligen. Ja, det... Ja, men vi lämnar i Hide Your Heart. Vi tycker 2 mot 1 vart det här. Ni var alldeles lyriska och jag tycker det här var första bottennappet på skivan. Fan, Marco, vill du ha en kram? Nej, absolut inte ha någon kram. Jag vill inte ha någon mexikanare heller. Eller sånt. Fan, så att nu hoppar vi till det här Lost in Limbo. Eftersom vi är lite förlorade, känner jag. Så nu hoppar vi dit. Nu har jag aldrig ägt vinylskivan, men är det här sista låten på första sidan, ska jag gissa? Du läser mina tankar, Daniel. Ja, du läser mina tankar. Ja, för det känns ju som att om du ska öppna andra sidan så känns ju Trouble Walking som är nästa låt som en bra öppning. Det här mot slutet av en sida blir det ofta lite sämre på nästan alla vinylskivor. Och jag får väl hålla med här. Det här är ju en låt skriven av Richie och Ace. Det jag gillar med den här låten, det är ju att det känns lite grann som en systersång till hans klassiska Cold Gin.
Det är en äkta bakissång om man tittar på texten. Alltså grym bakissång. Och sen tycker jag han illustrerar det ganska roligt och använt sin humor som också är en del i den här skivan. Att han är lite rolig emellanåt. Lägger till små saker som är kul. Barking dog much too loud. Så hör man en hund. Voices I hear I can't explain. What? Du vet, när du ligger där riktigt bakis. Allt bara snurrar. Du hör saker. Det känns jättejobbigt. Och det var nog så många morgnar för Ace Frehley under den här perioden. Så den här är återigen lite självbiografisk och det gillar jag med Ace texter. Det är inget påhitt. Det här är ur hans liv. Så det tycker jag är bra. Sen låten i sig är för mig kanske det svagaste kortet so far. Jag tycker refrängen är ganska tråkig. Sen är det roligt att han kopplar det här till Dantes Inferno och hela den här helvetes vad heter den där helvetesstruten. Limbo är väl första nivån ner till helvetet eller något sånt där. Oj. Det låter farligt. Så det är ju lite djupt att han väver in det. Det tycker jag är kul. Men refrängen är ju inget som man diggar med i. Cold Gin är ju coolare att sjunga än Lost in Limbo. Så han tappar lite där men ändå fortfarande en rätt okej låt. Men kan det vara så att Richie och han har gjort det här, de har gjort det här tillsammans och de har ju båda erfarenhet utav det där? Ja, men jag tycker textmässigt funkar det bra. Sen kommer inte jag riktigt ihåg solot på det här, men en sak som är framträdande på den här skivan som jag kommer ihåg från första spåret, det är ju det här att de byter solon mycket, Ace och Richie. Och det har vi inte nämnt, men det måste man nästan nämna att det är som en gitarrduell många av solorna och gillar man det så är det väl bra. Jag kan ju tycka att Ace ska ha fått göra alla solorna, men det är lite roligt att han låter Richie få ta lite plats ändå, för han har ju alltid det måste han väl få göra. Ja, han har alltid behövt någon att luta sig mot för att det ska bli bra och nu tycker jag han har hittat sin bästa partner in crime att luta sig mot. Ja, men det var ju tur att du sa partner in crime, för det är där de är ungefär oftast, de där två tillsammans. Jo. Så att nej men okej, men inte mer. Så att jag skulle nog säga att det fortsätter åt det här svagare hållet här nu. Att det är avslutning på skivan, det är dags att vända. På LP:n, på CD:n rullar det ju bara på så att då märker man ju inte av det här, så att det här är ju mitten bara. Men den är väl lite intetsägande, lite rolig som du säger, lite roliga grejer, men det är ju som du sa att det är ju Richie Scarlett och Ace Frehley som har gjort det här tillsammans, och vad som har gjort vad, det vet jag inte, men det märker man, för de är ju som två, hur ska man säga, bästa superpolare. Vi har roligt ihop, vi festar ihop, vi tar lite annat ihop också och delar på kvinnor ihop och allt det här. Och jag kan tänka mig att de har roligt tillsammans, men de är absolut inte bra för varandra. Inte i det långa loppet, för det här att Ace umgår med Richie Scarlett, det bränner ju Ace på alla punkter. Det är en undergång för honom, det sällskapet egentligen. Men han tycker ju om det när han vill parta. Då är Richie Scarlett väldigt rolig person säkert. Och nojig och allt möjligt. Så det har jag hört historier redan när han var här 2015. Att det var många som var i de här kretsarna och var där och skötte om de här och undrade. För Ace hade ju slutat med alltihopa med droger. Hur han klarade av det, för resten av bandet, de var ju inte nej till droger. Ja, det var John Regan som var motpolen. Det var han som styrde upp allt. Och John Regan var motpolen på mycket. Och det är ju det Ace inte hade många gånger när han sen inte ville ha John Regan med. Så då försvann ju den där motpolen och han umgicks för mycket. Så att man kan se 2015 där det var ju sista... Jag tror att det var sista gången Richie Scarlett var med Ace på den turnén. Sen har han inte varit med. Sen har Ace haft andra gubbar istället. Runt omkring sig. Så att det var vad jag tyckte. Vad tyckte Bernt? När jag växte upp och innan jag blev pubertal och upptäckte musik och film och
brudar så var jag en stor serietidningsfantast. Och i synnerhet DC Comics. Och där har vi har ju alla de här, Stålmannen, Läderlappen, glöm inte det namnet, Läderlappen, med flera. Och superhjältarna, när de samlades, då hette de ju Lagens väktare. Och de hade en egen serietidning som var tjock som fan, 64 sidor full färg. Okay. Och den hette Gigant. Var det den som hette Gigant? Okej, Gigant. Ja, jo. Och i den så finns det ett avsnitt som ursprungligen heter Lost in Limbo. Där Blixten, som då jävligt bra tecknat för övrigt, han fastnar i limbo. Och det var det andra som gjorde också. De försöker förklara liksom hur är det att vara i limbo? Ja, man är både någonstans och ingenstans. Så det där har jag liksom plockat med mig. Sen har jag tillbringat delar av vissa somrar inte i limbo, men i rimbo, vilket jag tycker är kul. Hur man kan döpa orten till rimbo. De borde ha döpt den till limbo, för den är mitt i ingenstans. Nu kommer de att slå mig, men det bjuder jag på. Jaha, låten. Okej. Jag tycker som så här, precis som Daniel var inne på, nämligen att det här är sista låten på LPn. Den ska vara så här. Jag tycker om riffen i början. Till skillnad från er så tycker jag om refrängen, för det är liksom samma tjat hela tiden, vilket man kan gå så här och tralla på. Lost in limbo. Och så kan man sjunga förlorad i rimbo. Nej, men jag var nog klar så. Jag måste bara säga då ett snabbt tillägg att Richie Scarlett var ju faktiskt tillbaka i bandet en sväng på sent 10-tal och spelade live med Ace och lät jäkligt bra. Sen den här killen som spelar med Accept och har spelat med Ace och Gene, hela hans gäng där, de tog ju Ace in efter den här Australien-turnén som han och Gene gjorde. För att de var billigare. Och då rök ju Richie Scarlett. Och det som var lite tragiskt var att Richie Scarletts fru var ju svårt sjuk i någon sjukdom och gick bort. Och några veckor efter det då kickade Ace sin gamla vapendragare från bandet. Trots att allt det här hemska hade hänt på grund av att det var en ett ekonomiskt beslut, eftersom det här andra bandet med han i Accept och de här var ju betydligt billigare att ha. Så då kickade han ju hela gänget och så tog han in dem. Ja, det var ju det vi fick se 2015 i Sverige. Först Richie Scarlett och sen nästa gång vi såg dem så var det ett helt annat. Not the puke either. The puke. I'm tearing them out. Detroit Rock City. Men samtidigt så du får ju tänka på att Ace hade ju gått en annan väg. Ja. Han hade ju mött Gud, som det heter. Fått en uppenbarelse och släppt spriten och allt det här elaka.
skulle Han har vara träffat normal. många saker. Han säger att han har blivit abducted by aliens och allt möjligt. Ja, de pratade allvar med honom att det så här kan du inte hålla på. Nu får du skärpa det så att vi hoppar till den här där han pratar om det här jobbiga, där han är trouble walking, att det är mycket problem. Så nu kommer nästa låt här nu då. Om jag skulle börja, det börjar ju bra i alla fall, B-sidan. Den här är ju väldigt trallvänlig, påminner lite om Do You. Den låten Do Yeah, eller vad man ska säga. Så att den påminner om den. Det här trallvänliga och väldigt mycket gitarr i den här låten också. Så att jag tycker den är helt okej. Början på skivan igen, på B-sidan här nu. Jag tycker det är jättebra öppning på andra sidan. Det här är ju en cover återigen. Det är ju en låt som han har köpt, Ace Frehley. Han har ju egentligen ingenting att göra med den här, men här har han ju, eller hans gäng, hittat en låt som passar perfekt. Tematiskt och ljudmässigt så passar den in perfekt på skivan. Lite tuff, trallvänlig. Enda nackdelen är att det här är en av låtarna som Anton Fig inte trummar på. Han hördes jobba med ljudet och sånt på den här låten, så det är någon annan man tagit in här. Men den är ju fortfarande jättebra. Och här kan man ju höra Sebastian Bach på refrängen om man anstränger sig, hans ljuva stämma. Så det tycker jag är härligt. Hör du Peter Criss då? Peter Criss hör jag ingenstans. Han är där. Och det kan vi ju säga till tittarna eller lyssnarna. Hör ni någonstans Peter Criss stämma, kan ni säga var? För jag ansträngde mig verkligen för att höra. Han har ju en väldigt unik stämma, så den borde kunna gå igenom. Men han ska vara där. Han är ju fler låtar. Det är ju High Heart, Trouble Walking, Too Young to Die och Back to School. Det är många låtar. Men om du lyssnar på refrängen här till Trouble Walking, då kan du faktiskt höra Sebastian, och det tycker jag är kul. Sen han som har skrivit den här låten, han har ju skrivit, det är ju en sån här låtskrivare som säljer låtar då. Han har ju skrivit någon ganska bra låt till Diana Ross, vet jag, som heter Fool for your love, 82. Den kan man gå och lyssna på. Den tycker jag var rätt bra. Ja, han hade skrivit många. Sen var det en till Phil Brown, men han stod det inte så mycket om. Han har ju skrivit, vi ska se här vad det stod här. Diana Ross var den stora skivan. Och sen har han skrivit låtar för Lisa Hartman, Diana Ross, Loverboy, Trickster. Vad känner vi igen det ifrån? Förband på 92, Revenge-turnén. Trickster, var inte det någonting vi kände igen här nu överhuvudtaget? Ja, men Trickster var förband 92 i Amerika. Ja, var inte de sen inblandade på något annat sätt? Jaha, du tänkte på 10,000 volt. Ja, just det. Är det den Brown som är med här och skriver låten helt plötsligt? Kan det vara inte det? Det har jag inte ens tänkt på. Steve Brown, Members. Ja, det är ju han. Ja. För jag tänkte på den här Bill Ray. Nej, det här är en Phil Brown. Ja. Är det hans bror då? Ja, det är hans bror. Då slår vi fast det nu. Nu kommer vi få skit här nu. Det finns ju inga personer i USA som heter Brown i efternamn. Det är knappt någon. Ja, men den sista grejen om den här låten Trouble Walking, jag tycker att återigen så lägger han in lite humor. Jag tycker att det är bra. Han lägger in, jag har ju sagt några gånger nu, men det självbiografiska gillar jag när han kör. Och sen gillar jag också när han använder sin humor. Och så slutar de med bara It's jazz man, och så flabbar de. Det är så typiskt Ace. Det gillar jag. Så en liten grej där på slutet. Jag har gjort en spaning. Har du gjort en spaning? Har du hittat Bagge igen?
De har man i mjölpåsar. Okej, det är Marco. sådana baggar. Okej, tackars. Aj, aj. Nej, det är ju som så här att när allting är digitaliserat så finns det ju människor som är duktiga. De skriver av saker som står i de här små häftena. Ibland så är folk lite lata. Ibland glömmer man bort saker. Men jag hittade en intressant grej. Special guests. Ja. Peter Criss. Ja. Additional vocals. Och nu kommer vi till dit jag ville komma. Percussion. Så hör ni någonting men han kanske har haft den här, de här 2 stavarna med sig nu igen. Ja. Men det du säger, alltså det finns ju en cowbell på den här låten. Det är kanske det Peter Ja, Criss gör. den har han hållit i sådana Det är fall. precis det jag är ute efter. Så att det- de har alltså stått och skrikit på samma sätt som i Blue Ace The Cult-studion. More cowbells, more cowbells. Och då menar du att Peter Criss har stått och bankat på den? Jajamän, det är additional percussion. Ja, det är ju mer troligt än att Bagge var med på SO-skivan. Bagge det- är fortfarande med i mjölpåsar. Okej, så att jag tycker det kan ju vara mer troligt. Där har du dem nog svårt att sätta dit det. Men jag har en fråga till dig, Marco. Ja. Är det vanligare att du har Bagge i ekologiska mjölpåsar eller i de andra mjölpåsarna? Det vet jag inte, för jag har inte haft det någonsin. Nej. Så att jo, det hade vi förresten. Det var någon jävla mjölpåse Gabriel hade köpt. Och fan vad man fick hålla på och städa och få bort det där skiten sen. Och spruta ha sig och kasta massvis med grejer. Fan. Jävlar vad de... Usch, men nu är det borta. Så det är tur det. Så att det... Men vi gillar den här låten. Då går vi på nästa då. Nu kommer det ju... Frånsett att jag inte fick tycka någonting. Jaha, okej, men tyck till då. Jag trodde du hade tyckt till här redan. Ja, ni lyssnar ju inte på vad jag säger i alla fall. Jo, hela tiden. Ja. Vem var det nu som hade additional percussion på den här låten? Och vad var det för instrument vi kom fram till, Marco? Ja, du sa att vi kan tro att det är Peter Criss. Ja, och vad var det för instrument som vi trodde att det var? Ja, det var kobällan där. Ja, bra. Då har ni lyssnat. Jag ber om ursäkt. Nej, men... Ja. Nej, men jag tycker så här. För det första, när låten börjar, de riffen som är, om man lyssnar noga i det som spelas så tycker jag att det låter Trouble Walkin'. Ja. Det kanske bara är mina öron, men någon annan får avgöra det. Och sen tycker jag att låten är stark, precis som ni har tyckt, och jag tycker om refrängen i den, för det är inget att snacka om. Och sen är det intressant det här med att man köper in låtar. Det var inte alls lika vanligt på den här tiden som det är nu. För tittar vi på de här stora artisterna, ja men då är det ju samma nissar som dyker upp. Och det är färre och färre band, och det är fler och fler solartister vars låtar köps in. Och det kan vara både 7, 8 och 9 medförfattare, och vi känner igen dem allihopa för de har skrivit 1000 låtar var. Det är tråkigt i sig, men det är en annan podd. Det är som det är. Ja, så att, ja. Den var väl bra? Den var bra, okej. Ja. Då går vi på nästa där Richie Scarlett hade en demo med den här för länge sedan redan också. Så att nu ska han få briljera. Och det här har jag hört på Gröna Lund 2015, har jag för mig. Det var. När Ace var där, då spelade de den här låten och Richie Scarlett var alldeles till sig för att han ska ju sjunga. Varför då? Va? Därför att han kan sjunga. Vänta, du, här ska vi se. Här står det. Där. Ja, men Ace Frehley. Ace brukar låta någon annan sjunga lite. Nej, så där lätt kommer ni inte undan. Titta här. Där är plattan innan. Ja. Vad står det där? Frehley's Comet. Ja. Ja, då lämnar det visst tolkningsföreträde. Ja. Check på det. Här står det bara Ace Frehley. Det är bara Ace Frehley på omslaget. Då ska Ace Frehley sjunga. Ja, men nu har Richie tjatat. Snälla. Skicka honom till mig så ska vi snacka om saken. Han får en 50-lapp extra för att han inte sjunger och låter Ace sjunga. Ja, han blir glad för 50-lapp. Ja, men vad fan, det här är ju som att se Ace live när han tycker, men jag orkar inte sjunga. Kan inte ni sjunga istället?
Ja, men han måste få vila lite också. Nu kör vi den. Too young to die. Elaka pojkarna kommer. Mobbarna kommer där och ska slå dig och allt. Fy fan, vilken dynga. Riktigt. Ja. Hur tänker du där? Vad är det som är dynga här då? För det första så tycker jag inte om gnidande gitarrsolon. Ni brukar gnälla på Vinnie Vincent och hans grejsande. Nej, nu får du ska inte blanda korten där. Vinnie onanerar, de här spelar. Ja, det är helt olika saker. Jag tycker inte om det här. Det som jag däremot kan tycka om jag får använda min fantasi, det är när jag blundar och fantiserar. Så hör jag Peter Criss sjunga på en Ace Frehley-låt. Jag sa i min fantasi, sa jag. Okej. Jag tänkte, fan vad du hörde. Ja. Jag tyckte jag hörde Ace på backing vocals, tycker jag man hör. Ja, men det är liksom så här lite skrovligt och så vrider man upp fantasikurvan en bra bit. Nej, men och vi ska vara lite seriösa. Jag tycker inte om den. Jag tycker inte om låtar där det gnids som man gör här. Nej tack. Vi kunde ha bytt den. Ta någon av de andra låtarna som inte fick vara med. De har ju spelat den här live till och med. Stackars er. Stackars. Okej. Ja. Jag tar rygg där då. Ja, jag tar rygg. Jag vill säga att jag håller inte med Bernt riktigt där, men allt är ju subjektivt. Men jag vill plocka upp några saker som du nämnde där, Bernt. Till exempel att du kunde fantisera att du hörde Peter Criss. Jag kan fantisera att jag hör Sebastian Bach. Jag tror inte det är en fantasi. Om du lyssnar väldigt noga på Too Young to Die. Då hörs Sebastian Bach väldigt tydligt i To Die. Om vi har någon supernördare som vill bryta ner låten. Där hör man hans röst väldigt tydligt. Och det tycker jag alltid är kul, eftersom jag gillar Sebastian Bach och många av hans soloskivor som är förbisedda, som faktiskt är rätt bra. Och sen nämnde du den andra grejen, gitarronanin, eller du var inte så förtjust i gitarrsolot. Och till viss del kan jag väl hålla med. Här har vi ett klassiskt exempel på det här vi har pratat om tidigare, att de duellerar lite grann mot varandra, Ace och Ritchie. Och du får inte ett genomtänkt solo om du tänker typ som Parasite eller Deuce, utan det blir som avhugget i delar, så du kör en del Ritchie, en del Ace och så svarar de på varandra. Och gillar man inte det, då kan jag förstå att man tycker att det är ett ganska dåligt solo. Men om man kollar tematiken i den här låten, så är det återigen en upprepning av tematiken på Hard in the Shade. Och den funkar ju på den här skivan. De är ganska lika varandra i tematiken. Den här Street, de kom ju samma år och allting. Jag vet inte om det var någonting som var hippt vid den här tiden. Men We're Walking
urban streets and got ourselves a gun. Det skulle kunna vara en strof från Hide Your Heart lika gärna. Alltså, vi går in i stan och det är pistoler och grejer. Det jag tycker är roligt med den här låten, och jag antar att det är Richie Scarlett som ligger bakom mycket, det är att han har ju förstått en viktig del när man ska berätta den. För det här är återigen lite en historia som Marco verkar avsky då. Men alltså att han pratar lite grann, han jobbar mycket med ljud den här låten, det tycker jag är trevligt. The wind begins to moan, a hungry cat calls. Alltså när man ska lära barn att skriva, då brukar man prata om att använda sinnena, för först skriver de ju bara jättedåligt. Men om du kan introducera, använd lukt, använd smak och framförallt använd ljud när du beskriver, så blir det mer intressant och skapar en bild i huvudet på den som lyssnar. Och det tycker jag han lyckas med delvis i den här låten. Sen gillar jag det här coola mutade riffet som går igenom hela låten. Alltså man stryper strängarna lite grann. Jättebra. Och trummorna är ju djungeltrummor. Jättebra. Så här, du får ju lite Peter Criss Cat in the Jungle feeling. Så det tycker jag är bra. Nej, jag skulle säga att den här låten är jättebra. Och sen som Bernt så, man kan ju då ha en viss aversion mot att någon annan sjunger på skivan än Ace Frehley själv. Men här är jag ju återigen påverkad av min tid som Kiss-fan, där jag gillar att ha olika sångare på en skiva. Jag gillar att ha de sköna Paul Stanley-skriken, men å andra sidan ha den raspiga Gene Simmons. Och sen kanske krydda med en Peter Criss-sång eller någonting. Så jag tycker att det är precis lagom mycket Richard Scarlett får sjunga på den här skivan. Han får sjunga den här låten. Och det tycker jag blir som det blir en krydda. En lite salt där som gör att det smakar lite godare. Så jag tycker att det är bra att han får sjunga den här låten. För det är ju egentligen hans låt. Det finns ju en tidig version från 86 som heter Loneliness. Där han då, jag antar att det är han som har gjort allt på den. Sen har det ju förändrats lite grann. Men nej, ytterligare en bra låt. Och den här andra sidan har ju inlett starkt. Tyvärr måste jag väl säga att det här är den sista låten som jag riktigt tyckte var bra på den här skivan. Nu ska du inte vara så. Nej, nu tar vi det lugnt. Men som var riktigt bra. Men ta det lugnt nu. Ja, vad ska jag säga efter den här monologen som ni båda två har haft här nu? Så det finns inte så mycket. Det enda jag skulle kunna säga att den här låten tycker jag är bättre på skivan än vad den är live. När jag såg den live så tyckte jag att den bara smetades ut. Det vart mer show för dem själva. Medan på skivan så kan du höra alla dessa nyanser som finns. Och där, som du säger, trumspelet, gitarrerna. Helt okej låt. Och, du uppfattar att de sjunger om gäng, men jag tycker att de sjunger om sig själva. Richie Scarlett och Ace Frehley. För de vill ju vara the bad boys av rock'n'roll och vara lite häftiga och tuffa fast de inte alltid är det. Så att jag tycker det är ingen fel på låten. Den är helt okej, men bättre på skivan live. För att jag såg fram emot att höra det, men det var bara lite så här grötigt. Och sen vet jag inte om det var Richie som hade fått någon bra grej i sig eller något sånt där. För att han sprang ju hit och dit och skrek och hade sig och var alldeles till sig för att sjunga en låt för oss stockholmare och andra som var där. Annars tyckte jag ofta att Richie var ett tillskott live, för han hade ju ganska mycket energi. Han kändes som en B-version av Paul Stanley. Jo, men han är lite som en Duracell-kanin. Ja. Han kommer in där och har hyper extra mycket i batteriet och sen dör det där batteriet efter ett tag. Ibland vaknar det där batteriet till liv och jag förstår inte, hur kunde det göra det? Fick han någon snabbladdning av någonting plötsligt eller vad hände? Så att han är lite det och så att... Han kanske gör som Steven Tyler gjorde. Du vet när han började känna sig lite trött, vet du vad han gjorde då? Nej. Du vet han brukar ju ha de här traserna som hänger på hans mixställ. Då hade han ju speciella... Jag har läst den här boken som de skrev. Vad hette den? Det finns ju en Aerosmith-bok. Den står här någonstans. Då hade han små fickor där i sin sån här långa skarf. Där det fanns små påsar med vita pulver i. Så att när det började kännas lite trögt
fräscha till lite och så hittar han energin igen. Ja, men det är faktiskt lite Richie Scarlett, så att jag vet inte. För han brukar också ha något trasigt. Han har och sen dippar och sen kommer han tillbaka och man säger, vad fan fick han energi från nu? Han var helt slut, stackare här nu. Tänk om Daniel faktiskt har svaret på det där. Ja, så att brukar han inte ha lite svar? Jag sa ju på lite fint sätt att han helt plötsligt får energin tillbaka, men vi behöver inte gå in på hur han får energin tillbaka. Han kanske tar en Diet Coke där bak, jag vet inte. Så kan det vara. Med extra mycket Coke. Ja, eller en Black Coke eller vad man ska säga. Men det är i alla fall någonting. Ja, Walk This Way, ja den låten känner vi igen. Det var här jag läste den här. Det är en bra bok om ni har lust att läsa över jullovet. Om ni har något vem har skrivit den? Den är skriven av Stephen Davis i samarbete med Aerosmith. Jättebra. Och han var helt öppen med det och berättade att jag hade de här påsarna. Och... Ja, det var jag kommer ihåg i alla fall. Läs 2013 står det här, så det var ju 10 år sedan jag läste det. Ja. Nu är det back to school här nu. Häftig låt det där. Den får mig att tänka på en helt annan låt. Ja, alltså för mig så fick det här mig att tänka på den mest lyckade låten om skolan är ju inte den här som du är inne på, Michael. Som lärare, jag jobbar inom skolan, jag undervisar i musik, jag undervisar i bild, svenska, engelska, massa olika saker. Och vet du vilken alla lärares favoritlåt är? Nej. School's Out. School's Out, okej. Så är det. School's Out for summer, det är väl en lyck. Och det funkar ju för kids också. Det är bara för att det ska... Men jag tänkte på en helt annan låt. Ja, men så tänkte jag. För jag att det här tänkte känns på en 80-talslåt som bandet vart jättekända med den och så föll bandet med den. Det var en video. Nej, det är... We Come to Your School. Nej. Din favoritskiva 85. Jättestora frisyrer hade de. Är det någonting med School? High in. Jaha, det är ju Teddy Bears, eller vadå? Nej. Rock'n'Roll High School. Det kommer inte att vara Britney Fox, tror jag hette. Alltså, de har jag aldrig lyssnat på. High in High School och de hette. Kommer du inte ihåg? Det var massvis med jättesöta flickor som satt med korta kjolar. Och så där.
You should be thinking about golden rules. You're high in high school. That ain't the way that you should be in school. It's just Påminner om den låten med refräng och alltihopa. Så att vi får väl lägga in en liten snutt utav videon här nu. Så att ni vet vad det är för någonting. Men får jag säga vad jag tycker om det här Back to School? Jag måste säga, Schools Out är ju bra. Frihet, ledighet. Vad fan handlar den här låten om egentligen? Jag förstår inte. Är han en lärare? Eller Nej, han ska komma tillbaka och lära dig lite hur det ska vara. Ja, men det känns som man vill göra en massa dumma saker med elever. Det känns jättekonstigt. Ja, men alltså... En av replikerna är så här: I'll be your teacher and you'll be my pet. Ja. Ja, det känns ju som sådär. Han har lyssnat med Vinn i den. Ja, jo, men lite grann. Handlar det här verkligen om skolan? Jag tror att det handlar om något helt annat. Jaha, det får vi höra snart. Men alltså, kommer. back from vacation and you're eager to learn. Ja. Men alltså, som ung, när jag var tonåring, inte vill jag höra någon hyllningslåt till att komma tillbaka till skolan. Man vill ju bort från skolan så man fick göra det man verkligen ville. Så jag tycker hela texten för mig är ju som ett helt misslyckat försök av att göra någon schools out. Fast du pratar om att åka tillbaka till skolan. Ingen vill väl tillbaka men det här kanske var ett beställningsjobb utav amerikanska skolverket. Hur ska vi få eleverna tillbaka? Och värst är ju när han tar fram den här kristna orgeln på mellanspelet där på sticket. Då tar han fram en orgel och börjar sjunga I be your teacher och börjar köra någon mantra där. Vad i hela friden? Enda bra med den här låten, det är återigen, nu låter det lite tjatigt här, men i bakgrunden. Vad hör man? Vem hör man sjunga i bakgrunden? Nu hör du Peter Criss. Nej! Nej. Har ni inte hört han i bakgrunden? Det är ju en prime Sebastian Bach i bakgrunden. We're going back to school. Alltså han lägger till den här höga. Det är kul att lyssna på. Och så är det ett litet flabb i slutet som är lite kul. Lite en sån här ace-grej. Aceism i slutet. Det är inte Peter Criss generellt. Det är ingen som har lyckats höra Peter Criss på den skivan. Återigen, vi efterlyser Peter Criss. Vem har hört honom? Nej, Sebastian Bach i behållningen på den här låten. Hans bakgrundssång i den här låten är rolig att lyssna på. Suverän. Okay. Prime Sebastian Bach. I övrigt helt misslyckad grej där man ska prata om skolan och man riktar sig mot tonåringar och så heter den Back to School. Ingen vill vara back to school. Men du är ju lärare, du ska ju vara glad att eleverna blir tillbaka. Finns ingen som vill, man får tvinga dem hela tiden. Ni vill bara vara lediga. Men kolla nyheterna, 60 009 kan ju inte ens läsa. Nej, och då tänkte jag det måste vara fel på lärarna. Ja, okay, det är fel på föräldrarna, ni föräldrar ute. Fan, läs någonting hemma någon gång. Mina barn kan läsa. Nu går vi till Bernt. Det här är ju en snusklåt för fan. Har ni inte fattat det? Förstås. Jaha, vad är det för... Men det var det jag var inne på. I'll be your teacher, you'll be my pet. Det är en konstig metafor. Ja, och säger Bernt belåtet här. Okay. Det här är ju metaforer rakt igenom. Det här är en snusklåt. Där det kommer en äldre man, eller äldre och äldre, men en man som är äldre än vad kvinnan är. Och sen så tror mannen att kvinnan kan ingenting. Det är klart de kan. De kan inte vill med honom. Och då ska han försöka lära henne hur bra och fantastiskt det kan vara. Nej, fy fan. Usch. Jaha. Det gillade inte Skolverkets försök till att få elever att älska att komma till skolan med beställningsjobbet Days Free. Det handlar inte om skolan, Marco. Det här handlar om, det är snusk och sex. Ja, du vill ju alltid se snusk i alltihopa. Du är men Bernt, kan du inte hålla med om att det är en ganska misslyckad metafor när du vill göra en snusklåt och så pratar de om att åka tillbaka till skolan? Ja, men alltså med det. Nej, men skolan, det handlar inte om skolan. Det handlar om att åka hem till honom. Jaha, och bli skolad? Ja, nu! Ja, du vet, Bernt är på djupa vatten. Så nu byter vi låt här till Remember Me istället. Vad som hände efter skolan då. Så att, nu hoppar vi dit. Hey, good evening at the club, friend. We like in France, all right. I think you like this one. Well, I'm staying
from Venus in the dead of night. My mind is flashing back to when the world was right. Your guns and bombs keep rolling off the assembly line, and people keep on starving, and you think that's just fine. With my head in the clouds, it's easy to see. You better live together peacefully. You know the world is still your family tree, so keep it straight. Remember me. It's not too late. Remember me. Well, I'm floating. Det här var ju en bra uppföljning då till dina fantasier. Bernt. När man har varit på skola där så ska man komma ihåg allting. Det är så du ser den här låten. Nähä, det var det inte. Nej, den här tycker jag väldigt, både mycket och bra om. Jag har försökt att komma fram till om den här är nyskriven eller om den här har funnits i James Carter Cuthberts repertoar som han har haft den här och haft den fanns första gången de spelade den var faktiskt 84 så att den har legat lite tack. Men det förklarar nämligen varför jag inte får ihop saker och ting. Men samtidigt så låter det som en gammal blueslåt. Jag tycker om livekänslan. Och ja, men det här är en sån här skön låt, sån här tunggung. Ja, det är tunggung. Ja, så att ja, den här tycker jag, den här har liksom så här mysfaktor och så. Man kan slänga in den i sin spellista när man går runt med sin Electrolux och drar med den i där man drar med den. Där man. Okej. Ja, whatever. Skitbra dammsugarlåt. Tack så mycket. Det är lite roligt när det är James Carter Cat Carter eller vad det heter. Som har varit och skrivit. Han har gjort röst till tecknade serien Pokémon. Han har gjort mycket. Han är så här, som gör röster till massvis med saker. Jag kan också göra röster, vill ni höra? Nej, vi vill inte höra på dina talanger här nu, Bernt. Nu är det Ace vi pratar om här nu. Och ja, men vadå? Är du bra på någon speciell röst? Kan du göra en riktig röst? Ja, kan du göra han? Nej, han kan inte. Den är bra. Nej, han vill ju bara. Han kan inte. Det är som... Alltså, hela skivan har ju varit mycket så här street. Det har varit farligt. Ja. Det har varit jobbigt. Och försöker han här att göra någon vändning eller visa på något sätt hur man kan undvika allt det här trubblet som har varit genom skivan. Kanske är det som är meningen, för annars känns ju den här texten som att den går stick i stäv med resten av skivan. Han sjunger ju We need some loving and caring and kissing and hugging and helping each other or we're gonna fall. Alltså en sån här helylle halleluja låt här mot slutet. Men det kanske är som ett svar på det som har hänt tidigare på skivan, att det här är sättet vi kan komma ifrån trouble walking. Det är så här vi måste tänka för att hitta en lösning. Känns ju inte alls som en Ace-text någonstans. Jag undrar hur mycket den här, vad hette han, Carter Cathcart har gjort på den här. Om det är han som har skrivit allting. Men sen är det ju som Bernt säger, det är ju ett blues. Det är en klassisk blues-12 som han kör rakt igenom hela låten. Och eftersom det är förmodligen en av hans stora inspirationer, bluesen för Ace, så är det väl kul att det finns en blueslåt på någon av hans skivor. Så det tycker jag är kul. Sen de här sista minuterna när de återigen kör den här gitarrduellen, och nu lite för länge vet jag inte om jag tycker är jättelattjo. Så att jag skulle nog ranka det här som en av de svagare korten, men samtidigt tycker jag att det är kul att det är med en blueslåt på en Ace-skiva, för det borde ju finnas med, så jag kan respektera att de la in den, men det är ju ingen av mina favoriter riktigt. Nej. Var den här gitarrduellen du pratar om, var det den som inspirerade Paul Stanley och Tommy Thayer nu på senaste turnén? Du menar Pink-pausen? Ja, Dalhalla där, att de duellerade lite där och visade vad de kunde. Och sen är det lite Alive-feeling får vi där, för det är ju inte live. Det är ju en äkta Kiss live-skiva.
Ja, det är ju inte live. Nej, så att det här är riktigt häftigt på det sättet också. Så att det är väl en helt okej låt, men inte mycket mer. Det är ingenting som etsar fast sig. När man har hört den så har man glömt den lika fort, tycker jag. Så titeln passar inte bra där, Remember Me. Nej, jag kommer... Den är där och man trallar med när man hör den och så här. Men sen när den är borta, vad var det jag hörde för något? Jag kommer inte ihåg. Det är bara borta på en gång, så att det är rätt så... Det tillhör väl de sämre låtarna egentligen. Nej. Man undrar vad gör den på skiva? Ja, Bernt har väl någon sexgrej till den här också, så att det... Vill du höra den? Nej, jag vill inte höra någon mer sex. Jag har hört nyligen så mycket av den här sexgrejer och sånt här, så att det är chockerande. Nej, men det är väl en hommage till influenserna, tänker jag. Ja, vad säger du, Bernt? Nej, jag skulle bara säga, jag pratar aldrig sex. Det är ni som har snuskig fantasi. Du säger som min filmlärare sa när jag läste filmkunskap. Då visar de ju ofta, då kunde han visa en scen där någon liksom tog en pistol och satte den i hölstret och sen hängde byxorna över en stol. Och så sen fick man inte se så mycket mer. Och så fan ska de... Och så var det någon i klassen, men nu går de ju och porra här bak i hörnet. Och då sa han alltid så: "It's only in your dirty mind." Så den brukar jag köra ofta. Ja, den kör du mot mig hela tiden. Ja, det kanske jag har gjort redan. Ja, och jag vet inte varför du gör det. Det är elakt, tycker jag. Nu ska inte Bernt försöka vara helylle här nu. För ibland så chockerar du. Och det ska vi inte ta upp på podden här nu. Och hänga ut Bernt så här. Men vi kan bara göra en sån här cliffhanger. Lite spännande. Bygga upp en myt om Bernt. Att han har kunskaper man inte hade någon aning om mörka de lugnaste vattnen. Så att i de lugnaste vatten så simmar de finaste fiskarna. Nu ska vi inte säga de fulaste. Så att... Jag har bara... Och du vet att jag sa igår när vi var ute på stan igår kväll. Då sa jag till dig: vad fan har du de här kunskaperna ifrån? Jo, och alla som var i sällskapet var lika chockade. Vi har pratat om Stockholms historia i Stockholmsnatt. Och sen vad ni lägger in i det. Jag kan inte kika in i era... Ja, men vi la inte in någonting, för det kom så rinnande vatten. Där borta, där var det. Vad var det för någonting? Ja, det var en sån. De hade glory holes och allt möjligt. Och då blir det för mig bara så här, men hur fan vet du det? Det var ju min fråga, och då blir det så här, vad kommer den här... Fick du något svar på det? Nej, för då är han så här fin och så, då går han vidare till nästa. Byter ämne lite smidigt. Ja, så man får ju aldrig det här, vad är det för någonting? Och då blir det här, är det hans intresseområde eller vad är det för någonting? Finns det inte en Springsteen-låt som heter Glory Holes? Glory Days. Glory Days. Den var långsökt, Bert. Så nu hoppar vi vidare. Nu hoppar vi till den här Fractured Free. Den var länge sedan vi har hört en sprucken spegel här. Så nu kommer en Fractured Free.
Den är intressant. Mm. Och det jag tycker är intressant här nu, för nu ska jag få börja för eftersom jag har lyssnat på såna här gitarrgubbar, det är det att Ja, just det. vi har ju lyssnat på Bruce precis innan det här Audiodog, och Bruce försöker göra sig instrumentala låtar. Han lyckades väl med 2 av dem, tyckte vi. Det var väl den första och sen här Monster som vi alla gillade också. Eller har ni glömt bort dem redan? Vem pratar du om? Bruce Kulick. Bruce Kulick. Vem är Monster det? Island. Ja, titta, Bernt har glömt bort dem. Okej, men då var det här Fractured 3. Det är det som är... Ace har ju kört den här serien här nu ett antal. Det här är 3D gången här den kommer. Och tillsammans med John Regan. Och det jag tycker är att jämfört med många andra, han har ett eget sound. Ett eget sätt att göra sina instrumentala låtar. Som många av de andra inte har, där de faller i den här fällan och låta likadant. Och ska briljera med gitarrer, medan Ace är lite så här, jag kör vad jag tycker, hur jag känner. Och vilken känsla är. Om det är det sen har med att göra att han inte är lika begåvad i fingerspelet som de andra gitarristerna, eller har Ace en känsla som de andra inte har. Och jag går på det här att den är rätt så skön att lyssna på. Jag lyssnar när jag har haft den här i lurarna och den kommer. Jag hoppar inte den, för den är skön att lyssna på ett sätt ändå. På Ace gitarrspel där och hans sätt gör en instrumental. Och det kommer på slutet där också ett parti när den har varit, och så kommer det tillbaka till ett beat igen och den går där och jag tycker den är bra. Så det är ett fint, vackert avslut, och han håller en tradition i liv här också. Att det kommer här Fractured igen. Så att tummen upp för mig. I alla fall. Till att börja med så tycker jag det är bra att han tar med en Fracture. Det tycker jag hör till en Ace-skiva. Och du nämnde ju lite grann om, det är ju ingen kanske gitarrvirtuos på den här skivan. Om man jämför med Bruce Kulicks skivan så nämnde du att du tyckte att många av hans spår påminner om andra saker du hade hört i mitten på 80-talet. Och det är ju inte egentligen så bra att det känns som att man redan har hört det. Det här spåret däremot, det tycker jag passar in så bra. Du har haft det här temat med det hårda livet och det jobbiga. Sen hade du den här Halleluja-låten, Remember Me. Det är så vi löser det. Och sen den här sista låten, då får vi åka ut på en rymdfärd med Ace. Känns det som för mig. Alltså, det är någon skön rymdkänsla. Det känns lite grann som att sväva iväg på moln och rätt lågmält. Det är ganska mycket akustisk gitarr. Det påminner lite grann om, ni vet de här låtarna som brukar rulla i slutet på en film när det är eftertexter. Ja. Påminner om en sån låt. Och det är ju i slutet på en film. Så varför inte ha det i slutet på en skiva? Det funkar bra. Så att jag tycker att han har lyckats väl med den här låten. Och det är en bra instrumental låt och en värdig avslutning på den här skivan. Och vad det gäller hans instrumentala låtar så hör man direkt många gånger att det är Ace. Alltså vi som lyssnar på Kiss och sånt där, vi kan höra och så sätter man de här bredvid varandra. Nu kommer Ace. Det hörs på hans gitarrspel. För det är någonting annat. Han har sin 70-talsskola där, slutet av 60-talet och början av 70-talet. Han kommer den här stilen med avancerad teknik, stänga av gitarren och allt det här. Det är inte många som men det får ju oss att gilla det. Och det går inte att komma ifrån som du säger. Det är någonting speciellt. Ja, men Daniel satte andra griller i huvudet på mig nu. För vi pratar om det hårda livet. Det kan för till och med ta slut där för att det är så hårt. Och sen så söker man kontakt i Remember Me. Det är begravning. Det är minnesstund. Det är jordfästning. Och under den här minnesstunden så har vi Fractured 3. Ja, det är fint. Och sen mot slutet så sänks då den här berömda kistan ner. Försvinner ner i ett hål i golvet. Och det vill inte jag förstöra slutet, men slutet eldas upp.
Men det som du berättar, men om jag bara får säga, det du berättar där, det är ju lite faktiskt Ace liv i ett nötskal. Där att det är ju på väg till väldigt dystra tider för honom. Så Jag att hoppas inte det, men jag förstår vad du menar. Ja. Jag tror du menar du, Marco, att han har dystra tider efter den här skivan? Att det gått Efter den här skivan, ända fram till Reunion kanske? Ja, Reunion, när han började hitta tillbaka, och det var ju väldigt osäkert att den här tiden, han behövde Reunion. Han behövde Reunion så mycket så att för honom var det ju självklart. För jag har hört de som var vid den här perioden och tittade på Ace. Ronny har ju berättat en del mörka historier, att det var ju inte roligt. Och Johnny har sagt samma sak själv när han hade varit där, och det var inte roligt, att det var nedgånget, och det var inte så man ville se honom överhuvudtaget. Och han hade ju varit, var det inte då han hade convention-turné i Europa också innan? Någon gång var inte 95 där i krogen? Ja, då är det innan Reunion. Och det var ju inte det. Nej, det var väl lite nej, så att det var dåligt. Men vad skulle du säga mer om låten? Nej, men om man ska gå på det här filosoferandet, så handlar det ju säkert om att man på riktigt zonar ut. Det här beror ju på nu vad man har för livsåskådning. En del, när lampan släcks så är det slut. Och så finns det de som inte tror det. Och om man inte tror det, då kan det ju vara så att den här låten är väldigt bra, eftersom den sätter känslor på att man liksom zoomar ut både från kroppen, själen, det här jordiska livet och vad som eventuellt kan finnas sen. Eller så blir man jävligt överraskad över att det bara var att lampan släcktes. Jag tror inte man blir så. Det är bara så, oj, det tog slut här nu. Så att det. Men och vänta, det mest, jag ska inte säga skrämmande, men det mest hopplösa är ju att nanosekunden efter att lampan är släckt, om man nu tror på den grejen, att det inte finns någonting mer, och den här lampan släcks, man hinner tänka shit, och sen. Du menar att det bara försvinner där? Ja, okay. Och i och med det så försvinner allting som är du. Dina minnen, allting är borta. Så det blir som innan man var född ungefär? Ja. Tyvärr är ju hjärnan lite långsam att stänga ner, så att den är lite vaken efter ett tag till. Jo, men det är det jag menar. Du hinner vara medveten om. De säger det, så att, men man vet aldrig. Men det var sista låten. Överraskade den på er? Inte på Daniel, för du har ju laddat för den här skivan hur länge som helst. Så att för mig så var det lite så här, ja shit, var den så pass bra? Det hade jag glömt bort att den var. Grejen är att jag har inga direkta sådana här fantastiska minnen utav den här plattan. Utan den kom, jag såg den, jag köpte den, satte den i skivsamlingen. Därför att det gör man när man är ett Kiss-fan. Oavsett ifall man är i garderob eller inte, ser man plattan så köper man den. Man kanske inte lyssnar på den, utan man sätter den i samlingen. Och så får den stå där. För det är lite så som jag gjorde under de här åren. Och det i sin tur innebär ju att de gångerna som jag tagit fram den här, då blir den liksom en ny skiva för mig. Den här har jag aldrig hört förut. De här låtarna har jag inte hört. Ja, men det måste väl ha kommit ihåg låtarna lite. Det är mycket med det där, skulle du veta, Marco. Och samma sak nu inför den här inspelningen som vi gjorde. Först så tänker jag det att det här kan jag behöver inte lyssna. Det här, men jag hade fel. Ja, men det är ju det här klassiska att sinnena måste ju vakna till liv igen. Man har någonting inprogrammerat, och den inprogrammeringen kanske behöver uppdateras till
en nyare version och det är då man får ett nytt sätt att se på skivan. Mm. Och det som jag fortfarande har i starkt minne, det är Duja och så är det Fractured 3. Det är liksom de som jag har burit med mig under åren. Som jag liksom, ifall någon hade väckt mig 3:30 på morgonen, slitit upp mig och sagt: Bernt, vad kan du om Trouble Walking? Då hade jag sagt 3 saker. Omslaget är svartvitt, Duja är skitbra och Fractured 3, det är fina grejer. Och sen så hade jag fått... Jag är glad att du inte säger Hide Your Heart i alla fall. Så det var ju positivt. Det var bra, Bernt. Mycket bra. Ja, vad har Daniel för slutord om skivan? Ja, jag får ju hålla med Bernt. Jag har egentligen ingen jätterelation till den här skivan. Utan jag köpte den ju några år efter den kom ut. Men jag kommer ihåg att jag blev positivt överraskad. Innan dess hade jag ju lagt till mig med de här 3 skivorna i alla fall. Och några till. Vinnie Vincents soloskivor. Det blev ju en ganska snabb lyssning genom dem. Fraileys första tyckte jag var bra. Och jag skulle säga att jag tycker den här är nästan i paritet med den. Så att många bra låtar. Den där första sidan tycker jag är jättebra. Sen tappar han ju farten lite grann på slutet. Men han räddade upp det med Fractured-låten som avslutar så fint. Så att jag tycker att jag gillar ju ofta när man kan ana någon typ av koncept från skiva som vi tidigare gjorde med Peter Criss Out of Control som handlade om egentligen relationer och vad som händer när det går ut för. Och här är ju det här när man är ute i svängen och det händer mycket och det är tufft. Och sen var det intressant det här inlägget Bernt gjorde om att det faktiskt är så att han dör i slutet och det blir liksom en... Ja, men jag kan... Det är jättebra tolkning tycker jag. Alltså att, för det handlar om att leva hårt genom hela skivan. Och sen 2 sista låtarna är ju en helt annan tematik. Den ena är Remember Me, ja då är man ju borta. Och sen sista är ju den här rymdfärden. Man men det roliga är ju där att man ska titta på hans karriär att 89 när den här kom så var han ju i ropet på många sätt. Han var ju aktuell för att kanske spela för förband till Kiss. Det gick återföreningsryck. Det var mycket grejer. Och sen faller allting pladask. Och han hamnar på en jävla dålig väg ända fram till återföreningen egentligen. Och vi hör inte honom. Han spelar på vissa klubbar och sånt där, men vi hör ingenting stort om honom. Nej, det kunde ha tagit slut med den här skivan, kan jag tänka ibland. Så att det var en väg som inte så bra. Och jag tror inte många såg att Ace skulle fixa en återförening. Peter Criss tror inte jag var någon större problem. Där gick det ju bara idiotiska rykte att han hade sovit under en pir. Men det var ju någon dubbelgångare som var totalt knäpp. Men annars var det inte så. Och de hade väl en turné sen. Bad Boys. Ja, Bad Boys. Just det. Det var just innan. Varför ska man leva efter det här? Bad Boy. Ja. Därför att det låter muffigt. Ace har hela tiden vi är det Bad Boys och Kiss och allt det här. Och de sjunger ju om Bad Boys och allt det här också. Nej, annars är det väl alltid någonting man respekterar med Paul och Gene. Att de var ju vettiga någonstans. Alltså man upplever ju dem som relativt smarta, eftertänksamma, skärpta. Ja. Och det var ju en del i att man gillar Kiss. Alltså det gick att respektera dem. De var inte som någon halvslödda som man kunde tycka att några av de andra var. De var the Money Brothers. Och de andra var Bad Boys. Man säger så. Ja, men det var den skivan. Vad ska vi ta nu för skiva? Eller vi måste väl sätta in den i kontext. Det kommer jag ju på. Vi ska göra Daniels statistiklista där. Vad lägger vi i den här skivan? Om jag ska vara ärlig så nu i efterhand så skulle jag kunna lägga den här skivan i samma paritet som Ace Frehleys första soloskiva med Rock Soldiers. För att ska jag vara riktigt kräsen och säga så har inte Rock Soldiers så här jättemånga dunderhittar. Men den har ju den här låten Rock Soldiers som har byggt upp en myt att den är dunderbra. När vi gick igenom den så sa ju Daniel, som du sa också, att den följer pladask rätt så mycket på B-sidan.
A-sidan höll upp och sen padang på B-sidan. Så att den är ju inte, den är ju nästan likvärdig som den första skivan tycker jag. Den slår ju andra skivan med hästlängder. Den här Second Sighting, för den är fult omslag och dålig. Det är jättedåligt. Men Gene och Paul då, mot för dem? Ja, jag har ju rankat dem förut att de är där på samma nivå stort sett ändå. För det är ju det här att det finns bra låtar men sen finns det skit på dem också. Jag vet att du vill ranka Jeans ännu lägre ner men de slår Vinnie klart. Peter Criss tycker jag är där uppe att jag kan lyssna på dem. Den enda som är långt ner det är Vinnie och sen är väl, jag har sagt att Brusan är där. Men han är precis under, han är före Vinnie men under de andra. Marco, var sätter du den här skivan då i kontext? Ja men det är en live-skiva så den sätter jag ingenstans. Nej, det står +1 så att det finns Ja, det är en låt men jag kan inte bedöma en låt på en skiva som är live. Det går inte. Ja, men om jag skulle ranka den då ska jag nog säga längst ner för mig, undrar jag om inte nu börjar det vara ett tag som man har lyssnat på alla men Gene Simmons är väldigt långt ner. Ja, det har du haft långt ner till. Sen tror jag sätter då längst ner nog Ace Frehley's andra skivan är Second Sight. Det var ju som någon annat band. Ja. Gene Simmons just ovanför den. Sen tror jag sätter Vinnie Vincents skivor ovanför Gene Simmons. Och sen har du då, sen börjar det bli bra då. Vad har vi kvar då? Då är det Ace första, Live to Win med Paul Stanley och Out of Control med Peter Criss. De gillar alla tre. Men Bruce då? Vad stoppar du Bruce då? Ja just ja, Bruce håller jag på att glömma bort. Men det är inte ganska typiskt att man håller på att glömma bort den skivan. För den är ganska lätt att glömma. Den stoppar jag nog. Jag tror jag stoppar den under Ace, eller under Vinnie Vincents skiva faktiskt. Jag tycker inte det var någon riktigt sån där jättebra låt. Och sen har vi pratat om hans sång och sådär. Så att, nej, den är inte så bra. Ska man vara ärlig så hamnar den väl där någonstans. Ja. Men den här skivan som vi lyssnar på nu då, den ska jag nog lägga, undrar om inte jag lägger den faktiskt i topp nästan. Jag tror jag lägger den, nästan, men nu kan det vara att jag precis har lyssnat på den. Men jag tänkte precis samma sak som du, för jag var tvungen att gå tillbaka och lyssna på den här första. För den tror jag var den jag gillar mest hittills. Och då hamnar jag i det där att båda de här skivorna, första sidan är grymma. Men andra sidan är lite svagare. Men då är det nästan så att jag tycker andra sidan på den här från 89. Den håller upp lite bättre. Starkare. Så det känns ju, det trodde jag inte innan, men jag tror nästan det kan ju bero på den här dunderhitten Back to School som är på B-sidan. Ja, den är ju jättebra. Ja, men jag tror faktiskt jag lägger den högst. Om du gör någon sån där fin grafisk... Jag kommer inte göra någon graf den här gången. Inte ännu. Nu får det samlas ihop lite skivor här. Så att vi får nog göra ligger högst. Jag tror att det kommer bli en så här... Vi kanske kan göra en så här runda bordsamtal, livepodd där vi bara pratar om den där, så får folk lägga in sina kommentarer efter vi har predikat våra. Då behöver inte vi säga så mycket egentligen, men det kan ju vara roligt att höra till exempel Roger och Johan Wallin vad de säger och sen vad andra tycker också. Sen om det där att när man lyssnar idag och lyssnar då. Och Bernt, vad placerar du den här då? Tar du med den på en öde ö eller? Jag trodde att ni kände mig bättre än så. Här ska vi inte ranka några skivor. Nej, men tar du med den på din öde ö som du brukar säga, de här två tar jag med resten lämnar hemma? Det är fortfarande de där två han tar med sig. Eller vilka? Ja, jag tror att det är bara två han tar med sig fortfarande. Det vet jag inte. Jag vet bara att jag rankar inte skivorna så som ni så fantastiskt fint och föredömligt har gjort. För jag känner att alla de här har sin tid, sin skärm, sitt tillfälle. Både när de kom ut och när vi har luftat dem igen så att säga. Ja, nu vart du politiker igen. Ja, non-answer. Så feg, Bernt. Så feg. Vad tog den här porriga Bernt vägen från 70-talet? Kan den komma tillbaka och bli lite vild igen här? Så att vi får något till inte det här
kommunalpolitiker. Usch. 70-tals muff. Jaha, titta, nu kommer han igång igen. Vilken skiva ska vi prata om nästa gång? Ja, men det blir ju nästa skiva såklart. Nej, det är inte AC. Nu måste vi ta paus från AC. Den då? Ja du. Men vet du vad, jag prövar lyssna faktiskt på den här Magic Bullet Theory med Mark St. John. När ni kör det avsnittet, då vill inte jag vara med. Du ska vara med. Nej, det går inte. Alltså. Jag klarar inte av det. Men du måste vara med. Nej, det kan bli sån här liten 2 minuters avsnitt. Men den är rätt så, det är inte så många låtar. Ja, den är hemsk. Pröva. Jag har för mig, rätta mig om jag har fel, att vi var redan överens om vilken skiva det var för länge. Vilken skiva var det då? Det var en nu ska vi se, vad heter det? Peter Criss. Och det finns en liten ett album där han är halvt sminkad och halvt naken. Den skulle man kanske kunna ta. Ja, men då har du ju missat ett album där. Ja, men vi behöver inte ta dem i ordning. Nej, det behöver. Men ska vi inte ta en riktig järnplåga och ta den här Bullet? Nej. Nej, alltså det går inte. Ska vi vara sådana kan vi ta fram en gammal Black and Blue. Vi måste ju ta tag i. Jag hejar på Bernt. Cat One tror jag den heter eller något sånt där. Ja, så ska vi 94. Ska vi hoppa över en Peter Criss och så hoppar vi direkt till Cat One? Ja, då tar vi den där. Skjuta lite från här. Är det den han är sminkad halva ansiktet? Men Nähä. ska vi verkligen gå ut och lova det? Det blir inte mer spännande så. Du är alltid så feg, Bernt. Nu är det så att vi är inte i kommunen här och vi vågar lova. Det blir Cat halvsminkade, så att nu lyssnar vi på den. Och alla som var ivriga att få höra på Mark St. Johns Bullet sammanfattning, den kommer så småningom. Vi låter tanken mogna in hos Daniel här. Den kanske kommer i en annan podd. Nej, den kommer här. Så att den kommer och då ska vi göra en djupdykning i den. Men nu är det Peter Criss. Så vi ska ta. Vi hoppar över den Peter. Det störde mig jättemycket att du vill hoppa över den. Men okej, men nu kör vi den där emellan där då. Så får vi se vad som händer. Så att, då tackar vi för oss idag och hoppas ni alla har haft en trevlig lyssning där nu. Jaha, ska du rycka in? Nej, jag ska bara säga hej då och vi ses nästa gång. Men varför är det här någonting uppe i Umeå som man ska göra? Ja, man kan du göra en riktig honör för se. Men jag ligger inte inne. Ja, men du ska ju sitta i... Så här. Jag gör så Kapten Öberg gjorde. Gör det med vänsterhanden. Nej, vad fan. Nu skulle jag... Jesus Christ. Den här var på väg. Titta, där har vi en... Oj. Jag har gjort 12 månader tyst. Pojkar, lämnat det för hädan. Jag vill bara fråga en sak. När man sätter upp handen så här. Vad är det man gör? Man tittar efter bättre medlemmar till podden. Nu stänger vi och så tackar vi och ha det så bra allihopa.